varit det här? Jajamän, det känner jag inte igen. 3 minuter va? Ja. Nästan svårt med 3, det borde 4. Nej, jag vet inte. Hur stackar du? Vi ska ha det på 2. Ja. Klockan är 14.45 slagen och jag frågar kyrkokonferensen om vi är beredda att återuppta förhandlingarna. Svar ja. Till att börja med en litet påpekande. Det har under stunden varit svårt att uppfatta vad som sägs från talarstolen. Du som har ordet, tala rakt i mikrofonen på ungefär 1,5 decimeters avstånd så hör alla dina goda argument. Vi har fått in 2 ordningsfrågor. Det är Anki Åhlén från Ekumeniakyrkan i Gunnarskog som har lämnat ett förslag om att vi ska sänka talartiden i debatterna från 3 till 2 minuter. Jag lämnar ordet fritt med anledning av förslaget. Är vi att gå till beslut? Svar ja. Nej, någon har begärt ordet. Varsågod. Hej, jag heter Lennart Rosqvist, Majernas missionsförsamling, eller Majernas ekumeniakyrka. Jag är emot det här förslaget att sänka till 2 minuter, för jag tycker inte att vi ska hasta igenom våra diskussioner och förslag. Demokratin måste få ta lite tid. Det är noterat. Ordet är fortfarande fritt. Är vi redo att gå till beslut? Svar ja. Då avser jag att ställa de 2 förslagen mot varandra som finns. Dels att bibehålla den tidigare fastlagda talartiden max 3 minuter och ställa det då mot Anki Åhléns förslag på att ska tiden till 2 minuter. Kan den propositionsordningen godkännas? Svar ja. Är det kyrkokonferensens mening att vi ska bibehålla talartiden max 3 minuter? Ja. Är det kyrkokonferensens mening att vi ska sänka talartiden i debatt till 2 minuter? Jag finner att vi har beslutat att bibehålla tiden 3 minuter tills vidare. Vidare har vi fått från samma förslagställare Anki Åhlén ett förslag om att inga applåder ska finnas efter inlägg. Jag lämnar ordet fritt i anledning av även det förslaget. Är vi redo att gå till beslut? Är det kyrkokonferensens mening att det inte ska förekomma applåder efter inlägg? Ja. Är det kyrkokonferensens mening att förslaget ska avvisas? Ja. Jag finner att kyrkokonferensen har beslutat att det inte ska vara applåder efter inlägg. Den applåd, den enda som har varit, var däremot synnerligen välmotiverad. Men det var ju inte efter något inlägg. Då återgår vi till dagordningen. Vi är på punkt nummer 13, verksamhetsplan och budget. Och då har vi en presentation av densamma. Och först på talarlistan finns Claes Johansson. Varsågod. Och Miriam Karlsson. Precis, vi är 2. Ja. Hör ni mig? Vi ska då presentera förslaget till verksamhetsplan för 2017 och 2018, och det hittar ni i era handlingar på sidan 16 och 17. Och först och främst då så är ju den här verksamhetsplanen ganska lik den som var för 15 och 16. Det är en anpassning och en utveckling av den planen som vi just nu arbetar med. Det är samma grundläggande inriktningar, visionen som vi nu har lärt oss att känna igen, den är densamma. Och det övergripande målet är ungefär detsamma, men det som har lagts till är att Ekumeniakyrkans övergripande mål är att i gemenskap med kyrkan i hela världen stödja församlingens förnyelse, utveckling och växt. Och det här har lagts till för att vi på ett tydligare sätt ska inkludera den internationella verksamheten vi har, både
det vi gör utanför Sveriges gränser och också att vi tar intryck av våra systrar och bröder utanför Sverige. Det som också vi kan säga då, det är att den här verksamhetsplanen är lite mer prioriterad genom att vi har minskat antalet riktningsmål. Sen kan man väl säga att vi hade kanske önskat att vi skulle kunna göra en ännu tydligare prioritering, men vi är på väg åt det hållet i alla fall. Ska vi se, vi byter ner. En annan sak som är ny som ni ser i era handlingar, det är att vi har satt en rubrik över varje verksamhetsområde. Och det är också ett sätt att förtydliga så att vi lättare ska kunna leva med den här verksamhetsplanen aktivt och komma ihåg vad den handlar om. Och det som också är nytt då, det är att vi har något som kallas för delmål. Och det kommer vi gå igenom lite tydligare senare under presentationen. Ja. Okej, okay. Men då är det processen. Ja. Hur har vi jobbat med verksamhetsplanen? Och då kan man säga att vi hade en samling i oktober när vi, som vi kallade, skärpta redskap där både kyrkoledning, ledningsgrupp, regionala kyrkoledare, regionala församlingsutvecklare och ett antal personer från lokala församlingssammanhang var med och gav input. Sen har vi lyft det i det vi kallar för strategidygn som är ledningsgruppen och regionala kyrkoledare. Vi har uppe det flertal tillfällen i ledningsgruppen och framförallt har kyrkostyrelsen varit väldigt involverad i framtagandet av den här nya förslaget till verksamhetsplan. Då. Och ett sätt att bättre förstå verksamhetsplanen, då kan man beskriva verksamhetsplanen som vad vi som samfund och kyrka både regionalt, nationellt och internationellt vill bidra till och med. Alltså verksamhetsplanen är ju inte någonting vad varje enskild församling ska göra, utan vad vi som gemenskap, både kyrka och på olika nivåer, vill bidra till att det ska utvecklas. Inte minst lokalt då. Men det är också ett sätt att försöka förtydliga vad vi som gemenskap, internationellt, nationellt och regionalt, kan och vill bidra med för att det ska hända. Och i förslaget så ser ni då att det som vi som kyrkokonferens ska besluta om, det är visionen, det övergripande målet, verksamhetsområdena och riktningsmålen. Det som vi däremot kallar för delmål i texten, det är det som står under varje riktningsmål. Det är inte någonting som är för beslut i kyrkokonferensen, utan det beslutas av kyrkostyrelsen och kyrkoledningen. Och det står där för att ni ska få en känsla och se vilken riktning vi är på väg mot, vad vi tänker oss att göra för att nå målen. Och om ni vill ha synpunkter på de formuleringarna och delmålen så får ni hemskt gärna komma till påverkanstorget och lämna synpunkter på det. Men det är inte för formellt beslut då. Och det är helt enkelt för att vi tycker att det här är inte på den nivån som kyrkokonferensen ska besluta. Vi ska inte binda oss på den nivån av beslut här, utan det vill vi att ni lämnar förtroende till kyrkostyrelsen och kyrkoledningen. Och det som kommer hända sen efter konferensen är att personalen kommer att börja ge förslag på verksamheter och aktiviteter till respektive riktningsmål och delmål. Och de kommer sen att bearbetas och prioriteras av kyrkostyrelse och kyrkoledning. Och sen går de tillbaka till personal enligt för verkställande. Så för att tydliggöra då, så det som vi ska besluta här, förutom vision och övergripande mål, det är ju de här fem verksamhetsområdena. Det är de som är i någon form av gulgrön text där. Och riktningsmålen, som ni ser i svart text. När man läser det här så kanske det är någon här som undrar då, gör vi inte en massa andra saker också, inte bara det, med ekonomi och administration och så. Och det gör vi ju. Och det finns en del bas eller stödverksamhet som vi kan säga som krävs för att det här ska bli verklighet. Och det syns inte riktigt här. Om man kan jämföra med förra eller den verksamhetsplanen som nu ligger då, där hade vi ju ett mål som var formulerat att
vi säkerställer att strukturen och ekonomin i Equmeniakyrkan är funktionell och hållbar. Och då syntes kanske den verksamheten tydligare, men det berodde på att vi då var i en fas av uppbyggnad. Vi behövde lägga extra kraft på detta. Men nu tycker vi att vi har landat och har en ekonomi i balans, och då behöver inte det vara ett prioriterat mål. Om vi då går in på de här fem olika verksamhetsområdena, riktningsmålen, och framförallt titta på delmålen, bara för att göra det ännu tydligare, så lyfter jag fram det. Ni har ju det i texten, och där syns det inte lika tydligt hur vi tänker, men vår tanke är alltså att det finns ett verksamhetsområde med en rubrik, det finns ett riktningsmål, och sen har vi angett ett antal områden som vi då kallar delmål i vårt vokabulär. Och som då inte i första hand är någonting som vi beslutar om här. Men det är ett sätt att tydliggöra i vilken riktning vi upplever att riktningsmålen vill föra oss. Och därför står de där då. Församlingsutveckling och stöd, det är naturligtvis det som vi vill fortsätta jobba med. Vi har påbörjat det, och det är ju ett av de viktigaste områdena vi har. Vi pratar om att under nästa år ha ett temaår 2017 som vi kallar för Markusåret, under läsåret 17-18 ska jag säga, som har en betoning på att fördjupa bibelbruket i våra församlingar. Regionerna är en självklar mötesplats, och det är ju där vi vill att det här med tro ska födas, delas och fördjupas. Men vi vill också lägga in ett mål där vi säger att vi vill växa. Vi hörde förut att vi minskar som kyrka, som församlingar. Vi vill vända den trenden och jobba för det, och det är ett mål vi har. Och då vill vi sätta fokus på att det handlar om att nå nya människor. Vi vet att i många församlingar är åldersstrukturen hög, och det är naturligt att församlingen minskar därför att människor får flytta hem, som vi brukar säga. Och det är inget konstigt med det, men vårt fokus vill vara att nå nya människor. Och då säger jag att 3% per församling, det skulle innebära att en församling på 100 medlemmar varje år hälsade 3 nya medlemmar välkomna. Vi tror att det är ett möjligt mål att nå. Idag är det 1,7%, så det är att sträcka sig framåt, men det pekar på en riktning som vi vill ha. Vi tror att vi behöver inspirera varandra till att grunda nya gemenskaper och församlingar. Vi pratar om både gemenskaper och församlingar, för kanske är det så att gemenskapen är det som är vägen till en ny församling eller ett nytt sätt att förnya en befintlig församling. Och då pratar vi om och sätter målet 50 nya gemenskaper till 2025. Vi vill betona ännu tydligare att vi tänker en sammanhållen mission både i Sverige och utöver vår värld, där vi vill jobba tillsammans. Och hela vårt samhälle ser ju ut så idag att världen flyttar ju också hit till Sverige. Det är inte bara så att vi åker ut, utan vi behöver också få missionärer både till Sverige och från Sverige. Och där har vi också ett exempel som är dagsaktuellt nästan, där vi just nu arbetar med ett projekt för att göra en extra insats i Libanon och Syrien. Och det är ett projekt som nästan har dykt upp efter att vi har skrivit det här förslaget. Men det är någonting som vi tror att vi ska jobba med. Och det måste finnas utrymme för att också ta sig an nya områden där vi har speciella möjligheter att gå in då. Utbildning var uppe tidigare. Ett område som naturligtvis behöver få stort utrymme. Och där vi är på väg att göra de här satsningarna som lyftes förra årets konferens och som det gavs en rapport om i den här konferensen, och där vi vill gå vidare ännu mer. Och vi tror att vi ska vara en kyrka som syns och hörs och märks i vårt samhälle, inte minst för att stå på de svaga och de utsattas sida. Med det tackar vi för oss. Och då tackar vi för den presentationen och konstaterar att beslut i denna fråga kommer att fattas under punkt 53 på lördag. Så noterar vi det. Och så går vi till nästa punkt. Presentation av budget 2017. Det är Marianne Dahl-Rade och Torbjörn Jakobsson. Varsågoda. Tack. Så, tack så mycket. Nu är vi på sidan 36 i handlingarna. Där finns förslaget för rambudget. Och det är ju då att
vi kommer nu klä då den verksamhetsplan som Miriam och Claes precis presenterade i siffror. Men vi börjar med att ta utgångspunkt i var står vi nu med en prognos för 2016. Ja, här kommer en bild. Och här är då prognosen, och precis de här siffrorna finns då på sidan 37. Och det är de tre högraste kolumnerna. Och försöka fatta mig kort här. Och det man kan konstatera om man tittar längst ner är att prognosen då förväntas bli 10 miljoner högre intäkter än i den budget som ni beslutade om förra året. Alltså den rambudgeten då. Och det beror på att prognosen är justerad då för det faktiska utfallet av kyrkoavgifterna i år och bidraget från SST. Och även prognosen för insamlade medel nationellt har justerats uppåt med hänsyn till utfallet föregående år. En lite större skillnad som finns lite längre ner är att det som kallas finansiella intäkter och fonder, det var budgeterat till 18 miljoner, och ni ser att vi räknar med att det totalt blir ungefär 25 miljoner eller strax under 25 miljoner. Och det består av finansiellt netto och användning av tidigare gåvomedel, så kallade ändamålsbestämda medel. Om vi tittar sen på kostnaderna så förväntas de öka lika mycket då, så det är fortfarande ett nollresultat. Och där ökar bidraget till församlingarna jämfört med budget, men det beror ju på den här extra bidraget från SST för flyktingarbete och att kyrkostyrelsen också har lagt till pengar till det arbetet. Och även den nationella verksamheten förväntas få ökade kostnader, bland annat på grund av arbetet med att ta fram en digital handbok och kostnader för forskning. Och även den internationella verksamheten ökar, bland annat på grund av fler missionärer och en särskild satsning på hälsovårdsarbete i Kongo. Ja, då går vi in på rambudgeten. Precis som Marianne sa så har vi då en prognos för att vi ligger med ett resultat i balans för 2016. Men för 2017, kan klicka fram. Så är ju utgångspunkten precis de fem punkterna som Claes och Miriam nyss sa om verksamhetsplanen. Det är de här fem punkterna som vi då har jobbat in i budgeten. Tillsammans då givetvis med all den här grundläggande verksamheten som vi jobbar med att ha ett fungerande kansli och en fungerande ekumeniakyrka över hela landet. Om vi först tittar på intäkterna då, så ligger de i budgeten på totalt sett samma nivå som både prognosen för i år och utfallet föregående år. Vi tror att kyrkoavgifterna har en uppåtgående trend, så de ökade till 52 miljoner. Insamlade medel förväntas också öka något jämfört med prognosen i år, men inte riktigt mycket, lika mycket som utfallet förra året. Statsbidragen är försiktigt budgeterade. Och de här intäkterna för uppdragsverksamhet kommer att minska eftersom de mycket har bestått av personalkostnader som vi har erhållit från bildarsamfunden för arkivet. Och från 2017 är det ju tänkt att det ska finnas inom Ekumeniakyrkan. Och det här sista då, finansiella intäkter och fonder, är ganska försiktigt budgeterade till totalt 20 miljoner. Ja, och då får vi en bild som ser ut i princip som de har gjort de senaste åren. Vi har en tredjedel av intäkterna i form av kyrkoavgifter eller församlingsanslagen då till regionerna. Vi har en tredjedel insamlade medel och en tredjedel övriga intäkter.
Och här är det ju så, vi måste ju fortsätta och jobba med den intentionen som vi hade på en kyrkokonferens, tror att det var för 2 år sedan, när vi pratade om att försöka fortsätta öka andelen kyrkoavgifter. Vi ser att den är en väldigt viktig del av hur vi finansierar framförallt då församlingarna. Därför att väldigt stor, i princip hela den avgiften går ju faktiskt till församlingarna, vilket vi kommer se på nästa bild. Om vi tittar på kostnaderna då, så är väl det står att bidrag till församlingar minskar ju i förhållande till prognosen i år, men den är ändå uppräknad i förhållande till utfallet förra året. Och eftersom att prognosen är så stor i år beror ju på de här extra bidragen för flyktingarbete. Nationell verksamhet förväntas också öka då, få ökade kostnader. Och dels är det en vinterkonferens 2017. Men kyrkostyrelsen har ju då planerat för speciella satsningar. Ett temaår, Markusåret, och det här med ett nytt kompetensutvecklingspaket som beskrivs närmare i den här rapporten ni hörde förut om uppföljning av förra årets kyrkokonferens, och som ni också såg i dragningen om verksamhetsplanen. På sidan 40 kan man läsa om de här sakerna under nationell verksamhet. På övriga poster är det inga stora förändringar jämfört med föregående år eller prognos. Ja, och det gör då att den summerade bilden, vi lägger en budget, ett budgetförslag som då är i överensstämmelse och i linje med den verksamhetsplan som vi har lagt. Alla de satsningarna som finns i verksamhetsplanen så som de är tänkta och utformade nu är finansierade baserade på den här budgeten. Och ungefär samma fördelning som tidigare. Den nationella regionala verksamheten ökar något, och det är ju bland annat då den ökade satsningen på utbildning i linje med de tidigare beslut vi har tagit om att förstärka på den sidan, och där vi som kyrka då nationellt kommer på olika sätt kunna säkerställa att det inte blir en kostnadsfråga för den enskilda församlingen att man kunna ha möjlighet att gå på de här utbildningarna. Men mer om det kan man ju då prata om när man kommer till verksamhetsplanen och det framåt. Men det är då den budget som vi presenterar. Tack. Då tackar vi för det och noterar även i det här sammanhanget då kyrkostyrelsens förslag till budget för 17. Beslut i frågan kommer under punkt 54, även det på lördag. Och då är det dags att klubba på det, och sen tänker jag byta plats och lämna över klubban till Rebecka. Tack så mycket. Rebecka Sundberg heter jag, och jag är superglad för att ha fått förtroendet att sitta ordförande här. Det är första gången jag gör det på kyrkokonferensen. Jag har suttit på ekumenia ett par gånger innan. Superkul att få prova även detta. Vi har kommit till punkt 14 i handlingarna, som är de inkommande motionerna som vi har fått. Vi kommer alltså inte behandla motionerna här och nu, utan vi kommer att få dem presenterade för oss. Både av motionär och även svar från kyrkostyrelsen. Och jag vill skicka med en liten flagga om talartider. Vi har ett gediget program, så att håll tiderna som ni har fått, ni som ska presentera. Så ska jag guida er igen. Och det finns också stolar nu till vid mitt höger, precis vid talarstolen. Så att där kan man förbereda sig när man vet att man står nästa på tur. Den första motionen vi har är angående småförsamlingars framtid. Och jag lämnar ordet till motionär Jessica Ellefred, följt av Per Rydvik från kyrkostyrelsen. Hej! Om vi rör lite på oss så får vi igång cirkulationen, och då säger de att man lever lite längre. Vi tror också att om man för samtal, visionära samtal om församlingen, så kanske den också blir livaktigare. Det finns ungefär 200 församlingar som är 25 personer och färre. Och då är frågan, hur ser det ut om några år? Därför tänker vi att vi behöver ha en vägledning för hur det ska gå till
i framtiden för de församlingar som sjunker och nästan till slut går på fade out. Därför har vi skrivit den här motionen och vi är väldigt glada att kyrkostyrelsen tycker att den var ganska bra. Men vi skulle gärna vilja att ni tar våra att-satser, att det här får vara vägledande för församlingar i framtiden. Just för att vi vill vara en levande organisation i rörelse. Tack. Tack för det, Per, kyrkostyrelsen. Församlingsarbete är, som vi har sagt i verksamhetsplanen, en väldigt viktig fråga för kyrkans framtid. Och i vårt övergripande mål så står det att vi ska stödja församlingar i förnyelse, utveckling och växt. Och det är en stor utmaning för oss. När vi också säger att, som Olle sa här på före lunchen idag, att en stor andel av våra församlingar har medlemmar under 25 medlemmar. Knappt 30% av församlingarna är små. Så det här är en fråga som är en vardag för våra regionala kyrkoledare. Eller för våra processledare och andra som jobbar regionalt med församlingsarbete. Och det finns ett arbete som pågår där man erbjuder församlingarna handledarledd församlingsutveckling. Där man tittar på situationen för varje församling och tittar på deras förutsättningar. Som är väldigt olika beroende på i vilka sammanhang man finns. Vilken historia man har, vilka människor som finns runt omkring och i församlingen. Kyrkostyrelsen menar att det är ett initiativ till ett samtal med församlingen ska göras. Men det måste ske i första hand utifrån församlingens eget initiativ. För det finns många andra faktorer som också är avgörande för hur samtalet ska gå och att en tydlig gräns då inte ska vara styrande. Kyrkostyrelsen menar att det är vår avsikt att utarbeta en policy för små församlingars framtid. Och det är också så att vi tillämpar den praxisen att det är kyrkostyrelsen som utarbetar den utifrån uppdrag från till kyrkoledningen, kyrkans kansli utarbetar den och att den sedan fastställs och antas i kyrkostyrelsen som ett policydokument. Så har vi gjort med tidigare policydokument också. Så därför så föreslår kyrkostyrelsen och kyrkonferensen att ge uppdrag till kyrkostyrelsen att utarbeta en policy i inriktning mot det som motionärerna menar och att den sedan då fastställs och publiceras på hemsidan. Tack. Tack för det. Vi har vår andra motion från Sätuna kyrkans ekumeniska församling angående uttaxering av avgifter grundat på medlemsantal. Och jag lämnar ordet till motionär Jan-Peter Alm. Varsågod. Ja, jag vet. Det här är en liten fråga i sammanhanget. Men ändå är den viktig för oss, tycker vi. Vi är en församling som vill ha ordning och reda. Och församlingen ligger ju här norrut, några mil utanför Stockholm. Och vi upplever att vi känner oss osäkra varje gång vi får en faktura, så att säga, eller en utdebitering. Vad är det vi ska betala? Är det den här summan eller är det någon annan summa? Och vi vill så gärna ha ordning och reda. Och vi vill samtidigt naturligtvis gärna bidra till Ekumeniakyrkan på alla sätt vi som vi kan, inte minst ekonomiskt. Hos oss har vi många barn och mindreåriga som medlemmar. Och då känns det lite tungt att uttaxeringen av avgifter att den baseras på alla medlemmar. Alltså även på Lille King som och andra som döptes för något år sedan. Det är därför vi har skrivit den här motionen. För att få klara riktlinjer för att uttaxering av avgifter ska baseras på medlemmar som är vuxna 18 år eller äldre. Tack för det. Malin Lagerlöf, kyrkostyrelsen. Hej. Det är ju så att det är en väldigt viktig fråga som motionärerna lyfter. Hur vi ska
finansiera våra gemensamma omkostnader. Det vi har gemensamt måste vi finansiera gemensamt på något sätt. Stadgarna säger ju att kyrkokonferensen beslutar om Ekumeniakyrkans gemensamma arbete samt ska ge rekommendationer till församlingarna. Därför är det viktigt också att se att det är en skillnad mellan uttaxering som benämns i motionen och de rekommendationer som är tanken i det som står. Det är alltså inte en tvingande peng, den här regionpengen, utan det är en rekommendation och ett sätt att finansiera en del. Vi har ju sett också att det finns många vägar och det är på många sätt vi finansierar verksamheten. Det här är en del att finansiera just den regionala verksamheten. Det kan finnas jättemånga skäl också till att man inte skulle kunna ha några rekommendationer, att man vill justera det på ett eller annat sätt. Därför känns det också både komplicerat och olyckligt att på detaljnivå i en konferens ha rekommendationer. Det skulle kunna både begränsa och komplicera hela sättet att hantera det här. Så att därför känns det då viktigt att den delen överlåts till församlingarna att känna efter. Vi vet i kyrkostyrelsen att det ser väldigt olika ut i olika församlingar. Vi brottas med olika saker och därför är det också viktigt att betona den här höga villigheten som finns i alla församlingar att bidra. Vi hjälps åt utifrån våra förutsättningar och det är väldigt, väldigt glädjande. I den teologiska grunden där läser vi också att gemenskapen uttrycker delaktighet och solidaritet genom ansvarstagande för varandra och den verksamhet församlingarna och Ekumeniakyrkan bedriver, både ekonomiskt och genom eget arbete eller förmåga. Sen är det också ett seminarium som är valbart där en del av er kommer att vara med att fundera vidare hur ska vi tänka framöver för att finansiera vår gemensamma verksamhet. Så med bakgrund till det här så föreslår ju då kyrkostyrelsen att avslå motionen. Tack för det. Nästa motion är från Svenska kyrkans församling angående utbildningsinsats om islams grundläggande texter. Och med det så lämnar jag ordet till motionär Gert Lind. Ja, en intressant fråga. Det gäller alltså mötet mellan kristen tro och islam. Vår församling, Svenska kyrkans församling i Svenstavik, vi koncentrerar oss på själva innehållet. Medan yttrandet från styrelsen tycker vi mer håller sig till de yttre formerna för dialogen. Är texterna viktiga? Ja, för att ta ett exempel ifrån Paul Peter Waldenström så vet vi ju var står det skrivet och det förändrade ganska mycket i Guds synen i Sverige. Är det så viktigt? Ja, vi vill att ha svar på den frågan utifrån islams grundläggande texter. Vi tycker att det är viktigt för oss i vårt arbete. Vi har listat några ämnen som är viktiga i mötet med muslimer, i samtalet med dem. Och det tycker vi vill ha hjälp med. Vi vill alltså ha hjälp av Ekumeniakyrkan. Är texterna så viktiga? Om man vågar citera sändaren. Muslimen Mohammed Omar i sändaren nummer 3. Man måste ha en mer kritisk syn på Koranen. Muslimska ledare måste erkänna att problemen i grunden inte är islamska staten utan texterna. Vad ska vi göra med dessa texter idag? För man kan inte i första andetaget läsa de delar av Koranen som hyllar våld och i det andra fördöma terrorattacker, säger han. Linda Alexandersson tar upp ett tema i sändaren nummer 12. Och hon hänvisar till några av församlingsmedlemmarna där som har blivit kristna som tidigare stödde sin tro på Koranen och texterna. Och så skriver hon, fast det tror de inte längre. De tror att Jesus är uppståndelsen och livet och att den som tror på honom ska leva för evigt. Så viktiga är texterna.
En bok på svenska som svarar på en av frågorna vi ställer. Det är den här. Styrelsen kände inte till den. En fantastisk bok som svarar just på mötet när det gällde Jesus. I vår församlings öppna hus möter vi många ungdomar. En del av dem är muslimer. Vi har inte vågat fråga vad de tycker om IS. Men vi vet att frågorna finns där. Och varför är det viktigt med texterna då? Jo, Abu Bakr al-Baghdadi som är IS-ledare, som hans kalifen där, han är teolog nämligen. Och det sägs om honom från säker källa att han stöder sig på texterna, underligt nog. Varmt välkomna till Påverkanstorget imorgon. Tack för det. Jag lämnar ordet till Susanne Rodmar, kyrkostyrelsen. Kyrkostyrelsen föreslår att vi ska avslå den här motionen. Inte för att det är ett oviktigt ämne, utan för att vi anser att det inte är Ekumeniakyrkans uppgift. Det här är ett exempel på när det är bra att lämna kärnfamiljen, Ekumeniakyrkan, och gå till den större familjen och släkten i Sveriges kristna råd. Bland de andra medlemmarna som finns där. Där finns det material, utbildningar och andra resurser att använda sig av i det här området. Också Sveriges interreligiösa råd som har funnits en tid och nu också håller på att bygga upp ett kansli. Vi tycker att där finns det resurser som vi kan använda oss av i våra församlingar. Och därför tycker vi inte att det är en uppgift som vi ska prioritera i Ekumeniakyrkan. Därför föreslår vi avslag på motionen. Tack. Nästa motion är från Linköpings missionsförsamling angående att skapa regionala tjänster för församlingsarbetare med annan språktillhörighet än svenska. Och jag lämnar ordet till motionär Jonas Everborn. Ja, kära ombud. Tillsammans, generöst, växande. Det är Linköpings missionsförsamlings gemensamma värderingar som vi formulerade och antog för ett par år sedan. Sedan dess så har vårt land, vår stad och vår församling förändrats. Nu är de här orden inga vaga begrepp eller föreställningar, utan har varit konkret vägledande inför olika beslut som vi som församling har ställts inför. Tillsammans, generöst, växande. Vi befinner oss nu mitt i ett momentum där vi måste göra viktiga vägval inför framtiden. Nyanlända, nya församlingsmedlemmar kan berika och välsigna församlingar och samfund. När det gäller församlingsmedarbetare kan vi som kyrkor visa exempel på hur vägen kan vara kort när det gäller att fungera i sin profession i det nya landet. De mest konkreta exemplen vi har sett så här långt gäller pastorer med arabiska som första språk. Men det är ett stort åtagande att på kort tid skapa förutsättningar för att avlöna församlingstjänster. Det här är ett område där vi som samfund ska utnyttja styrkan i det gemensamma som kan komma det lokala sammanhanget till del. Och i vår motion så har vi medvetet inte preciserat någon särskild anställningsform. För oss i Linköpings missionsförsamling så är det inga stora svårigheter att ta ett arbetsgivaransvar. Men det skulle kunna se väldigt annorlunda ut i glesbygden. Där det kan finnas stora grupper av flyktingar men små lokala församlingar. Som har svårt att ta ett arbetsgivaransvar med allt som följer en mer långsiktig anställning. I fråga om turordningsregler och LAS och allt vad det är. Vår förhoppning
med den här motionen, det är att kyrkostyrelsen och kyrkoledningen ska fånga detta unika momentum som vi nu är mitt uppe i och ge riktning och konkreta lösningar som möjliggör för församlingar att tillvarata de gåvor som församlingsmedarbetare från andra länder kan vara i vår kyrka. Många lokala församlingar är rikt engagerade i mångfaldsarbetet, inte minst när det gäller de praktiska diakonala utmaningarna. Att då känna att man har kyrkostyrelsen och kyrkoledningen i ryggen, där man inte alltid själv behöver komma med mössan i hand så att säga och vädja om resurser, det vore ett mycket gott exempel på hur vi som kyrka kan arbeta tillsammans generöst växande. Tack så mycket. Jag lämnar ordet till Olle Alkon. Ja, vi tycker att det här är viktigt och självfallet är det ju så att det finns ett stort antal församlingar som arbetar med flyktingfrågor, någonstans mellan 150 och 200 gissningsvis. Det finns ett antal medarbetare med annan språktillhörighet än den svenska som är mottagna eller ska mottas eller ska ordineras i Ekumeniakyrkan. Men vad motionen egentligen handlar om, det är ju så att säga, finns det några tjänster till de här personerna när de blir pastorer eller diakoner i Ekumeniakyrkan? Och det tror vi i styrelsen att vi åtminstone under den närmaste perioden behöver kunna hantera inom fördelningsrådets arbete som har 20 miljoner årligen. Pengar som kommer ifrån kyrkoavgiften, pengar som kommer ifrån statsbidraget via SST. Efter den här konferensen, beroende på vad som händer under påverkanstorg under lördagen, så är kyrkostyrelsen beredd att fatta ett tilläggsbeslut som gäller de direktiv som finns för fördelningsrådets arbete. Att den här gruppen under 2016 och 2017, när man behandlar ansökningar, särskilt ska prioritera de församlingar som vill anställa någon med en annan språktillhörighet. Sen anser styrelsen att det är klart att primärt så ska en lokal församling eller flera församlingar vara arbetsgivare. Men sen är vi självfallet beredda att diskutera andra former om det skulle visa sig nödvändigt för att få det här att fungera på ett bra sätt. Och styrelsen anser alltså därmed motionen vara besvarad. Tack. Nästa motion är från Uppsala Missionsförsamling med rubriken Inga kärnvapen i Sverige. Och med det så lämnar jag ordet till Ulla-Britt Mattsson, motionär. Ja, från Missionsförsamlingen i Uppsala så har vi två motioner som båda handlar om samhällsfrågor kan man säga. Närliggande och vår omvärld. Vi hör ju dagligen om krig, om våldsdåd och om terrorhot som skrämmer och upprör. Men när det handlar om våld och förstörelse, förödelse, så kan väl ingenting mäta sig med kärnvapen. Att Sverige ska vara ett kärnvapenfritt land, det har som det sägs i motioner i decennier varit en grundbult i svensk försvars- och utrikespolitik. Och en grundbult, det har också motståndet mot kärnvapen varit, såväl för den svenska som den internationella kristenheten, som har avvisat kärnvapen och protesterat mot att de finns, utvecklas och sprids. Men tiderna förändras, liksom politiska åsikter och opinion. Det militära samarbetet har utökats och fördjupats. Och det faktum att Sverige saknar en lagstiftning som tydligt förbjuder kärnvapen på svenskt territorium, det är också ett observandum i det här sammanhanget. För att tillverka, att sammansätta eller på något annat sätt utveckla
eller införa kärnvapen i Sverige, det måste vara ett lagbrott. Kärnvapen, de stämmer inte överens med den syn på Guds skapelse som vi som kyrka förvaltar och får inte tillåtas att så att säga komma in bakvägen i Sverige genom att vi väljer en säkerhetspolitisk lösning som innebär att vi, kanske utan att ha förutsett alla aspekter och konsekvenser, plötsligt blir både en avskjutningsplats för kärnvapen och därmed också en måltavla för attacker. I motionen står bland annat att förändringen av svensk säkerhetspolitik och eventuellt utökade försvarssamarbeten, inklusive medlemskap i NATO, får inte innebära att kärnvapen på något sätt introduceras på svenskt territorium. Inte heller tillfälligt, till exempel i anslutning till övningar eller besök av andra länders potentiellt kärnvapenbestyckade vapenbärare, som till exempel fartyg. Och det här önskar vi alltså att Equmeniakyrkan tydligt förmedlar till Sveriges regering och riksdag enligt våra förslag i motionen. Tack så mycket. Andreas Möller, kyrkostyrelsen. Jag är uppväxt på 70- och 80-talet och kan dra mig till minnes nätter då jag vaknade kallsvettig av rädsla för att någon ska ha råkat trycka på knappen. Jag vet inte om det är någon mer här inne som känner igen sig i den rädslan. Kärnvapen är inte någonting som vi vill ha i Sverige. Oavsett vems de är, ska sägas. Oavsett vems kärnvapen det är, så är det ingenting som hör hemma på svenskt territorium. Kyrkostyrelsen delar alltså motionens intentioner och föreslår att vi bejakar den genom att sända det uttalande som kyrkostyrelsen har förberett till riksdag och regering. Där vi bland annat uttrycker just detta. Kärnvapen får inte finnas på svenskt territorium, oavsett vems det är. Vi menar också att det här med fredsbyggande är det som vi som kyrka, det som vi som kristna och som vi som nation är det vi ska koncentrera oss på. Vi önskar alltså att tyngdpunkten flyttas från militära insatser till civilt förebyggande av våld. Att vi flyttar resurser från vår militära kapacitet till civila strukturer och mekanismer för att bygga en fredligare värld. Kyrkostyrelsen föreslår med andra ord att bejaka den här motionen och göra det genom att sända in det uttalande som ni hittar på sidan 23 i era handlingar. Tack. Nu har vi kommit till punkten 14.6 och som ni ser i era handlingar på sidorna 23-26 så är den här lite tvådelad. Det här finns alltså två olika motioner. Vi börjar med 14.6.1 som är från Uppsala missionsförsamling och jag lämnar ordet till Carolina Berneheim. Tack. Handla för fred i det heliga landet. Med det så menar vi att vi har ett ansvar att agera på ett sätt som främjar fred, men också att vi behöver vara medvetna konsumenter. Vi behöver se upp med vad vi stöttar med våra pengar när vi handlar. De kristna i Palestina lever som en minoritet som ofta upplever sig inte hörda eller sedda av varken Israel, EU, världssamfundet eller av oss kristna i andra länder. Behovet av en rättvis fred som tar sin början i frihet från ockupation och där lika rättigheter och helande av såriga själar är centrala moment. Dela våra trosyskon med andra människor som lever under samma ockupation. Budskapet att människor har rätt att leva ett värdigt liv rör hela befolkningen oavsett trosuppfattning i området.
Våra församlingar i Sverige är synnerligen viktiga i det påverkansarbete som sker genom studier, resor och opinionsbildande, liksom i de handlingar vi som medlemmar utför. Både våra systerkyrkor och den ekumeniska rörelsen i det heliga landet vädjar om vårt stöd i aktiv handling. De ber oss välja handlingsalternativ som inte stärker förhållanden som upprätthåller ockupationen. Många kristna samfund i olika länder arbetar mot de mekanismer som befäster ockupationen. Man protesterar, och det här budskapet har länge förts fram av icke-vålds- och fredsrörelser i både Israel och Palestina, men också av vad vi kallar något tyngre organisationer och inte minst EU. EU har konstaterat att det är olagligt att handla vad som produceras på ockuperad mark därför att det står i strid med den internationella humanitära rätten. Det är av samma skäl olagligt att ha handel med israeliska banker som understödjer bosättningar genom låneverksamhet. Nyligen har dessutom EU-kommissionen gett EUs medlemsstater riktlinjer för hur ursprungsmärkning kan visa vilka produkter som produceras på ockuperat område, till exempel i bosättningar. Ursprungsmärkningar ger information om vad som är lagligt och olagligt i produktionen på ockuperad mark. Och genom våra dagliga inköp kan vi som församlingar och enskilda undvika att stödja ockupationen. Vi kan alltså handla för fred. Tack. Då går vi vidare till den andra, inte riktigt varianten, men den andra motionen på samma ämne. Och den är från Ekumeniakyrkan Växjö, Alvesta och Anska kyrkan Lidinge. Och då lämnar jag ordet till Kenneth Kimming. Tack för det. Jag ska då inte upprepa vad som har sagts, men vi har faktiskt agerat i en viktig, stor fråga verkligen också för en ombudskonferens som är jättestor i Sverige. Men icke desto mindre är frågan oerhört angelägen just för oss. Vi har i Växjö haft två studiecirklar, två resor och kontakt med följeslagare, ekumeniska följeslagarprogrammet. Och det har betytt jättemycket. Inte bara för studierna men också för ögonvittnesskildringen. För en konkretion av den hälsning vi har fått ifrån våra palestinska kristna syskon i många år, kom och se. Som vi hörde bara för några timmar sen i den här lokalen, come and see. Och där har vi känt sig angeläget att bli konkreta. Att bli konkreta, att gå från ord till handling. Exakt i det som vi hörde nyss, i våra vardagsliv. Vi uppmanas mer och mer att bli medvetna om hur vi lever, vad vi köper, vad vi äter. Och ibland säger man ju också att vi är den vi äter. Och det hörde vi också i förmiddags. Varför då inte bli medveten om det här? I första hand för att stödja det vi vill stödja. Och det är de kristna syskonen i Palestina som i nu ett antal år har frågat oss. Var är ni? Kommer ni ihåg oss? Har ni glömt bort att vi finns? Vi riskerar att inte finnas. Så vi vill öka kontaktytan. Vi vill öka samarbetet med den ekumeniska rörelsen i Palestina och Israel som då heter Sabil. Som betyder vägen. Det finns en svensk organisation, vänorganisation till den också. Men icke desto mindre, två saker. Ökad kontakt och att vi lite tydligare kan få bestämma vilka varor vi köper. Det där tror jag blir viktigare och viktigare därför att EU kommer att ha en mer och mer viktig roll i hur fred kan skapas mellan parterna. Och det är ju tvåstatslösningen som ligger i grunden för vårt tankesätt. Släpper den så vet vi inte riktigt längre vad vi tänker på. Men den är ju i sin tur relaterad till en ursprungsmärkning. Och i bakgrunden då en bosättarpolitik som vi ju ganska ofta förfäras över. Men som jag själv sett som följeslagare är den som ju fördärvar hela vardagslivet för alla familjemedlemmar. I rörlighet, i tillgång till mat, i sättet att möta andra, i bara i förmågan att komma ut ur sin by
om man inte måste fly. Så vi grundar oss på den här uttalandet som kyrkornas världsråd har haft på hemsidan sedan i höstas. Vi hade hoppats på ett konkret svar på att gå från ord till handling. Välkomna till Påverkanstorget. Tack för det. Och som svar på de här båda två så lämnar jag ordet till Lars Dahlsjö, kyrkostyrelsen. Kyrkostyrelsen tackar för motionerna. Kyrkostyrelsen tycker att det är viktigt att vi knyter an till den ekumeniska gemenskap som vi har när det gäller frågan om Israel-Palestina. Och därför så tänker vi i första hand då på Sveriges kristna råd. Vi tänker på kyrkornas världsråd och vi tänker på vårt studiecenter som Bilda har i Jerusalem. Och kyrkostyrelsen tycker att det är bättre att vi tar ett uttalande än att vi fattar beslut om de här konkreta att-satserna som är uppräknade. Och det uttalande som kyrkostyrelsen föreslår knyter an till ett uttalande i kyrkornas världsråd som togs i slutet av 2015 som finns med på sidan 26. Jag läser inte upp det nu utan ni kan läsa det och kan också diskutera det på Påverkanstorget imorgon. Vårt förslag är att vi ska anta det här uttalandet, att vi ska skicka det till våra församlingar och skicka det till media och att i övrigt avslå att-satserna i motionen. Vi ses på Påverkanstorget. Tack. Tack så mycket. Nästa motion är angående utbildning och fortbildning av Ekumeniakyrkans medarbetare. Och jag lämnar ordet till Anna Maurits. Varsågod. Som sagt, Anna Maurits. Jag har skrivit den här motionen tillsammans med Magdalena Gustafsson som är utbildad diakon och ganska nyss har gjort igenom första åren i tjänstutbildningen. Jag hoppas att ni har haft möjlighet att läsa våran motion och bakgrunden till den. Och om ni inte har det så finns det tid innan Påverkanstorget. Kortfattat så kan man säga att vi ser ett behov av nytänkande både kring hur utbildningen ser ut men också av hur fortbildningen ser ut både för pastorer och diakoner. Vi vill tacka så mycket för svaret vi har fått från kyrkostyrelsen. Vi ser att ni grundligt har gått igenom och vi ser att ni delar vår tanke om att vara en rörelse tillsammans i ekumenia och ekumeniakyrkan. Vi är också väldigt glada att ni tillmötesgår oss och vill att ekumenen ska få sitta med och besluta kring hur vägledningsåret utformas. Men vi har ett litet missförstånd som vi skulle vilja reda ut. När vi säger att vi vill ha ett stråk i grundutbildningen, då menar inte vi en valbar kurs. Vi menar antingen en kurs som är obligatorisk för alla pastorer och diakoner, eller att det i varje kurs finns inbakat. Och vi tycker att det är väldigt viktigt för vi tror att alla pastorer och diakoner, oavsett intresse för barn- och ungdomsfrågor, oavsett vilken typ av tjänst de finns i, kommer att möta barn och ungdomar och behöver den kompetensen. Särskilt de som inte självmant söker sig till den typen av kurs. Vi tror också att det finns de som av strategiska skäl väljer att inte läsa en sån kurs eftersom att de då riktar in sig på att bli ungdomspastorer och då blir låsta i framtiden. Vi känner också att de här tre punkterna som kyrkostyrelsen anser vara besvarade. Jag ska läsa innantill. I samråd med Ekumenia, TOS och Bromma folkhögskola utformar ett stråk inom grundutbildningen till pastor och diakon för arbete bland barn och ungdomar. Som sagt, vi anser att den är missförstådd och vi vill gärna diskutera vidare mer hur ni ser på det förslaget vi menar.
Inom ramen för fortbildningsarbete i samråd med Ekumenia använder den stora kompetens som finns tillgänglig inom Ekumenias organisation gällande utbildning av ledare och därigenom stärka medarbetares kompetens. Ni säger att det är någonting ni jobbar med och det är någonting vi verkligen uppskattar, men vi känner att vi pratar mer om det här på torget. Tack Anna. Göran Bondesson. Ja, kyrkostyrelsen ställer sig, anser ju attsatserna 1, 3 och 4 besvarade. Och det kan ju ibland låta som lite jasso det här med att anse besvarad. Men man kan titta på verksamhetsplanen i punkt 4 där vi tycker att alltså det är ju en del, det är ett mål att jobba med utbildning och kompetensutveckling både för anställda och frivilliga. Och naturligtvis vill vi att Ekumenia är med i det och jobba. Också en del i budgeten, liksom där fortbildning nu har blivit en del i budgeten. Så det är naturligt att Ekumenia är med i det. Det pågår också en ny strategisk organisation för hur vi ska få till det här med utbildning och bildning i Ekumeniakyrkan i stort. Att se samman detta, det händer väldigt mycket på många olika ställen och det finns utbildningsråd för olika utbildningar. Så det händer också, det står inte med i svaret riktigt, men det är någonting som händer också. Kyrkostyrelsen yrkar bifall på attsats 2 och vi ser att det skulle vara väldigt bra att Ekumenia är med i vägledningsåret. Så det yrkar vi bifall på. Jag fick igår med posten ett medlemsbrev från Vision Ekumeniska eftersom jag är medlem där. Och där det står att i en enkätundersökning som de har gjort bland medlemmar att 90% av de som svarade på enkätet har ingen individuell kompetensplan. 90% har ingen kompetensutvecklingsplan av sina arbetsgivare. Så det är ju ett gemensamt ansvar vi har här. Ekumeniakyrkan tillsammans med Ekumenia. Församlingarna som arbetsgivare. Och anställda själva. Och de fackliga parterna eftersom det finns omnämnt i kollektivavtalet och har ett ansvar på det området. Att vi tillsammans tänker kring hur ska vi ha det här med kompetensutveckling i Ekumeniakyrkan. Så kom till påverkanstorget och samtala och diskutera med detta med och vilka roller vi har i det här arbetet. Välkomna. Tack för det. Och den sista motionen är från Luleå missionsförsamling angående en gemensam löneadministration. Och för den uppmärksamma nu så var det här den beslutspunkten som hade fallit bort från handlingarna som vi tog ställning till i förmiddags att lägga till. Och jag lämnar ordet till motionär Annika Edfast. Ja, hej. Mycket av det som händer och sköts i vår församling, det sköts av ideella krafter. Men kanske ännu mer sköts av vår personal. Då. Och vi har 3 anställda och en person som vi köper från en annan församling på deltid. Vi har både heltids- och deltidsanställda och någon har då lönebidrag också. Vi har pastor, församlingsmusiker, fastighetsskötare och kontorist. Och ibland så har de här personerna semester eller tjänstledigt eller föräldrapenning eller någon är sjuk. Inte ofta men det kan förekomma. Och en dag så ska de bli pensionärer även om de inte stannar hos oss ända till dess. Och vi har delat upp ekonomiadministrationen i vår församling på flera personer för att få en rimlig arbetsbelastning. Kontoristen sköter inbetalningar och leverantörsfakturer. Vi har en kassör som fungerar som controller. Och så har vi en person som räknar ut lönerna. Och det är jag. Jag har ett Excel-ark och till hjälp. Och jag har nu tydligen utsetts att vara mest lämplig till detta. Varje månad då ska löner och skatter och avgifter betalas. Och det är då med eller utan avdrag eller tillägg.
Och det kan vara knepigt. Och det finns mycket regelverk och det gäller att ha rätt avtal. Och det kommer förändringar och nyheter som smyger sig på. Och vi vill då att våra anställda och vår församling som ansvariga ska kunna vara trygga med att löner och avgifter och pensionsavsättningar är rätt. Det tycker vi ingår i helheten för hållbara arbetssituationer. Och vi tror att lönhantering via det nationella kansliet kan vara effektivt och tillförlitligt. Och om vi skulle ha en sån lösning så skulle vi ändå tycka att lönesättning och arbetsgivaransvar skulle vara den lokala församlingens. Kyrkostyrelsen har varit positiv till vår motion att göra en utredning. Man har svängt undan lite grann från nationella kansliets möjligheter. Men man vill föreslå en utredning, men vi vill betona att den även skulle omfatta nationella kansliets ansvar, inte bara en extern tjänst. Tack. Tack så mycket. Per Rydvik, kyrkostyrelsen. Ja, det här med församlingarnas ansvar att vara arbetsgivare är en viktig arbete och en viktig funktion för en församling och för vår kyrka. Att vara en god arbetsgivare innebär bland annat då att sköta löneadministrationen på ett korrekt sätt. Jag vet av egen erfarenhet att det här inte är lätt. Jag är själv ekonomiansvarig i vår församling hemma och där vi sköter löner för ett 15-tal anställda. Och jag har jobbat med det även professionellt i olika sammanhang. Och det gäller att ha koll på alla avtal, alla regler, lagar. Och man behöver kompetens för de här sakerna. Och ett sätt att stödja församlingarna och frigöra resurser för utveckling och växt är att hitta former för hur löneadministrationen kan skötas på ett effektivare sätt. Däremot tror ju inte riktigt att kyrkostyrelsen att det här att göra den centrala delen av kyrkan är kanske det bästa vägen. Utan vi vill vidga frågan till att även titta på andra lösningar som kanske är bättre. Och att den här utredningen då får belysa helheten på ett tydligare sätt. Så att vi föreslår ju då kyrkkonferensen att kyrkostyrelsen får det uppdrag att utreda behovet och förutsättningarna och möjligheterna på olika sätt att stödja församlingarna i arbetet med löneadministrationen. Tack. Tack så mycket. Och det var alla motionerna. Jag ser jättemycket fram emot att följa diskussionerna imorgon på Påverkanstorget och önskar er lycka till i det arbetet. Nu ska jag lämna över till Sofia Eklund och vi kommer röra lite på oss här uppe. Och jag skulle vilja uppmana er att väldigt kort göra detsamma. Vi har ungefär en timme kvar här inne. Så att ställ er upp och sträck lite på benen och kanske också armarna. Och så kör vi om 2 minuter.
då börjar det bli läge att sätta sig ner igen så att vi kan komma vidare i programmet. Vi har kommit till punkten 15 på föredragningslistan. Det betyder att vi nu ska få höra en rapport från folkhögskolorna. Om ni är lite tystare så hör vi mycket, mycket bättre. Jag lämnar ordet till Anders Georgsson. Varsågod. Tack så mycket, presidiet, ombud. Roligt att få informera om folkhögskolorna. Torbjörn Bårdagård och de andra rävarna som har varit rektorer länge säger att som ny rektor åker man på. Roligt för mig att få åka på det här och också höras i mikrofonen. Hörrni, Ekumeniakyrkan har ju bedrivit folkhögskoleverksamhet i över 100 år. Vi är ett verksamhetsområde inom kyrkan, det är vi väldigt stolta för. Jag vill påminna om att vi är en mötesplats med bredd, där människor får möjlighet till en massa olika saker. Det är också så att vår verksamhet finansieras inte till största del av offrade medel, utan vi har ett uppdrag och ett förtroende från staten att förvalta som Folkbildningsrådet kollar upp. Det vet ni väl. Jag tycker att man ska förstå folkhögskoleverksamhet 2016 framförallt ur ett diakonalt perspektiv. Där börjar förståelsen för mig. Omsorg i praktiken genom att erbjuda människor utbildning och mötesplatser. Det är folkhögskolan med kyrka som huvudman för mig. Tre nyckelord finns. Bildning. Det är inte bara färdigheter och kunskaper, utan människor på våra folkhögskolor erbjuds en resa till personlig utveckling på en mängd olika områden och på en mängd olika sätt. Sen ska naturligtvis Ekumeniakyrkan erbjuda utbildning med fantastisk kvalitet, och det gör vi, tycker vi. Och så förstås ju också folkhögskolan med kyrklig huvudman, kanske framförallt utifrån gemenskapstanken. Här ska alla kunna hitta ett sammanhang och känna sig sedd. Totalt så berör folkhögskoleverksamheten inom kyrkan ungefär 1200 personer veckovis eller dagligdags. Det kan tyckas vara lite, men det är nästan 5% av total folkhögskoleverksamhet i Sverige. Och framförallt är det ju tre saker vi gör. Allmän kurs är vi väldigt stolta för. Här kan människor få möjlighet till en andra chans, läsa in gymnasiebehörighet som ju är helt avgörande för att komma vidare i det svenska samhället med studier och arbete. Profilkurser är ju det andra området. Här har kyrkan använt och varit stark inom den svenska folkhögskolan under många år med ledarkurser, bibelkurser, internationella kurser och en massa andra saker. Sen finns det också övrig kursverksamhet. Vi har naturligtvis kurser och konferenser, korta sådana som direkt berör er som församlingar. Men i vår tid har vi faktiskt också möjlighet att vara en aktör som möter upp de utmaningar som bland annat flyktingsituationen i vårt land innebär. Vi är fem folkhögskolor. Jag vill påminna om dem. Bromma folkhögskola, Härnösand, Karlskoga, Sjövik, Södra Vätterbygden, som jag jobbar på, som kanske min dialekt avslöjar. Och vi är också en sjätte skola, tycker jag, inom vår hängd, där lokala huvudman ute i Bodkyrka driver en fantastisk verksamhet med mycket integrationsarbete. Vidare då, en öppen mötesplats. Vi lever och dör på att vara öppna för alla, och det är spännande att varje dag få möta en mängd olika människor och en mängd olika människors livssituationer. Den viktigaste resursen, det förstår ni, i det här arbetet är skolans personal. Det är deras engagemang som i grunden driver verksamheten. Och vi är en mötesplats för människor. Glöm inte oss när ni funderar över resurser praktiskt för olika typer av arrangemang inom eller runt församlingen. Till slut då, vi behöver era förböner. Bed för oss som jobbar på skolorna.
Ber också för en ny trend i antalet ansökningar till bibellinjer och ledarutbildningar. Här har vi sett en trend de sista 10-15 åren som vi behöver vända tillsammans. Att det är viktigt att ta ett halvår eller ett år för att fördjupa sig eller utvecklas som ledare. Ber också för vårt förändringsarbete. Under en lite längre tid nu har det varit guldår, eller vad man ska kalla det, för folkhögskola. I lågkonjunktur så behöver många folkhögskolan. Nu står vi inför en tid där vi kanske behöver se över vad som är aktuella och angelägna kurser. Bed för oss i det förändringsarbetet. Och till slut då, alla människor, alla möten, varje dag, bed också för det. Det var informationen. Vi ses på påverkanstorget, säger man visst. Och det säger jag också. Tack för det. Vi kommer få en kort kommentar av Elvi Jonsson. Varsågod. Tack presidiet för möjlighet till ett kort in. När grundskola och allmänt gymnasium kom på 60-70-talet, då sa man ungefär så här: nu behöver vi inte folkhögskolorna längre. Och så konstaterar vi 2016 att folkhögskolorna har aldrig varit större än vad den är idag. Ett högre betyg kan man knappast ge åt folkhögskolan och folkbildningen. Och det är ju ett friskt andningshål i ett väldigt uniformerat utbildningssystem vi har. Och folkhögskolorna har ju inte bara utbildning, de har framförallt bildning. Och det gäller inte minst internatskolorna, som för övrigt har att kämpa med en tuff ekonomi i den delen. Intressant är också att folkhögskolorna är de som i väldigt majoritet inom folkhögskolevärlden har 2/3 av de 150 folkhögskolorna. Det jag ville säga, för ordförande, det var: nu pågår en remissrunda som bland annat Folkbildningsrådet har dragit igång. Och det är ett annorlunda koncept för folkhögskolornas villkor när det gäller historiska möjligheter att verka. Och jag skulle bara vilja säga som ett litet fältrop att ansvariga instanser också inom vår kyrka bör vara aktiva här när det gäller utvecklingen och skeendet när det gäller dessa nya påbud. Folkhögskolan ska inte behöva få försvårade regelverk som försvårar och omöjliggör en god folkbildning. Tack för ordet. Tack så mycket. Då lämnar vi punkten 15. Vi har ju fått samtliga motioner presenterade för oss, men det är också några förslag från kyrkostyrelsen som ska hanteras på påverkanstorget och sedan komma upp till beslut på lördag. Och de kommer vi nu få presenterade, och vi börjar med punkten 16, manual för beslutsfattande. Och där lämnar jag ordet till Helena Åkerman och Andreas Möller. Varsågoda. Kommer våra bilder upp? Vi skulle ha stöda bilder här. Får vi upp dem? Jo. Nej. Nähe. Då blir det en väldig utmaning detta. Vi har en presig som jag skulle visa. Emil sa att han skulle fixa det. En presig presentation. Det är inte en PowerPoint. Så. När det nu ändå uppstår en paus så har jag fått några siffror som jag kan berätta om. Det är alltså det medlemsantal som fanns 2015-12-31. Och på min lapp så står det medlemmar 64 709, betjänade 125 610 och församlingar 719. Hoppas att det var svar på Börje Gustafssons fråga från i förmiddags. Önskas det upprepning? 2015-12-31 så såg siffrorna från registret ut så här. Medlemmar 64 709, betjänade 125 610 och församlingar 719. Nu ska vi se vad som händer. Vi hade förberett en fantastisk fin presentation. Men vi kanske får ta den på det gamla hederliga sättet.
Vi ska prata lite grann om manual för beslutsfattande, och om vi bläddrar allihopa till sidan 51 i våra handlingar, så vi har den redo, så kan ni liksom åka med, så gör vi liksom en analog PowerPoint av detta. Är vi med? Jag vill börja med att ta med er tillbaka till kyrkokonferensen i Karlstad 2013. På Påverkanstorget där fanns en punkt som handlade om hur vill vi att konferenserna ska se ut framöver. Där fick man svara på frågor om vad man tyckte om boende, tidpunkt på året. Men också om hur kan vi göra så att fler röster blir hörda i samtalet. Hur kan vi göra så att fler människor blir delaktiga i besluten? Och när vi skulle samtala om den frågan så inleddes det samtalet med en liten utmaning. Det är ju vi som är här. Det är vi som är på plats, som känner oss bekväma med det här sättet att konferensa. Det är också vi som måste våga fatta beslut om nya modeller. För någon annans skull. För att någon annan och fler ska kunna komma hit. Kanske är det också så att några av oss som idag är jättebekväma med att stå här framme, att vi kommer att förlora lite grann av inflytande. Men återigen, det handlar om hur kan vi bredda engagemanget. Under de år som har gått sedan konferensen i Karlstad så har vi tagit flera steg på den här vägen. Och ett har vi framför oss idag. Och det gäller konferensens förhandlingar. Hur vi kan få fler röster att höras. Hur vi kan få fler att delta. Förra året så fick vi smaka på ett kort exempel på hur ett samtal i konferensen kunde gå till om man använder konsensusmetoder. Och kyrkostyrelsens tanke var att här i den här konferensen prova på någon fråga. Hur gör man det om vi inte riktigt vet vad det är vi prövar? Kom vi på. Och vad händer om vi gör ett test som inte alls blir bra, så bra som det skulle kunna bli, för att vi inte har fått riktig kläm på vad det här handlar om? Så kyrkostyrelsen valde istället att beskriva vad det är vi skulle vilja uppnå genom att skriva en manual. Och genom att använda den manualen i framtiden så hoppas vi att vi blir bättre på att låta röster höras i samtal. Att vi får intressantare samtal i våra konferenser genom att vi håller fokus på hela frågor istället för att debattera attsatsers vara eller icke vara. Vi tror att det leder till bättre beslut. Det finns en brittisk teolog som heter Paul Fiddes som talar om församlingsmötet som en plats, inte i första hand för debatt, inte i första hand en plats där jag ska övertyga dig om det förträffliga med min idé, utan som en plats där gemenskapen söker Guds vilja. Och vi tror och önskar att konferensen ska få vara just så. Och då behöver vi skapa en ny och bättre samtalskultur och beslutskultur. Där vi har mer fokus just på samtal och dialog. Och mindre fokus på debatt. Vi är medvetna om att den texten som ni har i era handlingar inte nödvändigtvis är väldigt enkel att följa med i när man inte har satt sig in i det här riktigt ännu. Och vi skulle nu försöka guida er igenom detta. Och då är det här flödesschemat. Det här blir ju en utmaning nu, för vi hade ju lite grann tänkt att vi skulle kunna visa lite tydligare på skärmarna var någonstans i flödesschemat vi är. Men vi kommer att gå uppifrån och ner. Så svårare än så är det inte heller. Och eftersom att det också är ganska tydliga rubriker så tror jag att det här ska kunna gå bra. Om vi kommer till att besluta och samtala om frågor enligt den här manualen så kommer vi att börja med en informationssession.
Någon från kyrkostyrelsen, kansliet, kanske en motionär, kommer att presentera en fråga som vi av något anledning har funnit angeläget att gemensamt ta ställning till. Ungefär det vi gör idag i den här konferensen. Den som lyfter frågan har förmodligen också någon sorts idé om vad som skulle kunna vara ett lämpligt beslut. Men vi avstår ändå i första hand från att presentera färdiga att-satser. Och det är då för att vi ska få det här samtalet om helheten istället för enskilda att-satser och ändringsyrkanden. Fokus på hela frågeställningen. Tanken är att vi ska presentera själva frågan och motivera varför det är viktigt att vi ska diskutera just den frågan och inte fastna i att-satserna. Det vill säga ungefär det som vi gör idag i de brödtexter vi har i motioner och förslag från kyrkostyrelsen. När det är gjort, det var det som heter presentation, då kommer det ges utrymme att ställas klargörande frågor. Nu ska vi nog snart få upp bilden där också, för nu har jag den här i alla fall. Det är alltid något, då lägger jag fram med den. Så. Ja, men kolla. Nu ska vi stega fram lite också, för det här har vi lite här. Manualen var rubriken och sen så pratade vi om öppnare samtal, helhet, inte detaljer och förhoppningsvis bättre beslut. Informationssession med presentation och, nu hoppar jag för långt på för det, klargörande är vi på nu. Okej, okay, är ni med? Bra. Jo, de klargörande frågorna är tänkta att de ska... vi ska göra säkert och klart för oss allihopa tillsammans att vi vet att vi pratar om samma sak. Det är inte i det här läget tillfälle att komma med synpunkter på själva förslaget. Utan det kan vara frågor, om man då tar den här konferensens frågor som exempel, så skulle en klargörande fråga till exempel kunna vara: ni säger att församlingarna har fått tycka till om handboksförslaget i flera omgångar. På vilket sätt har de fått göra det? Om inte det redan har framgått av presentationen i informationen. Eller vet ni att det har varit församlingar med olika utgångspunkter och från olika sammanhang som har tyckt till, eller är det till största delen församlingar från större städer som har tyckt till? Det hade också kunnat vara en klargörande fråga. Men inte någon frågor som liksom, också visar en värdering. Sånt som är viktigt att alla känner till innan vi börjar diskutera själva sakfrågan. Det är det som klargörandet ska göra. Och när vi är alla på det klara med vad frågan handlar om och vi har fått ställa våra sakfrågor, så att säga, så är det dags att gå över till övervägande sessionen. Och det här är ju då där samtalet sker. Med nuvarande språkbruk skulle vi säga debatt. Men vi pratar om ett samtal, en öppen diskussion. Och det finns också ganska tydligt beskrivet i manualen hur det här ska se ut. Bland annat så står man inte här där jag står nu. Utan det finns talarstationer i rummet som är vända mot presidiet. Föreställ er att ni sitter runt sammanträdesbordet i kyrkan på ett styrelsemöte eller så. Och ni sitter och ventilerar, diskuterar olika saker. Och det är ordföranden som ni tilltalar. Det är alltså presidiet som vi ska tilltala här. Syftet är alltså att presidiet ska få höra alla uppfattningar och tankar för att sen kunna göra någon slags sammanställning av det. Och då har presidiet till sin hjälp ett antal verktyg. Och de här verktygen är definierade i förväg så att alla känner sig trygga med vad som kan komma att hända. Ett verktyg för presidiet, det är indikatorkort. Där ombuden då, under samtalets gång, så kan presidiet säga: kan vi ta en liten temperaturmätning? Så får vi se. Det är ingen omröstning, men det är en liten fingervisning om vartåt det lutar. Och det ska då hjälpa presidiet att navigera vidare. Sen finns det verktyg som är beskrivna i flödesschemat i de här cirklarna. Jag tror de är kvadrater eller rutor i era papper. Och det är verktyg som direkt liksom påverkar hur vi gör samtalet. Till exempel, den första kallar vi kategorier. Det handlar ju om att fundera över vilka kategorier av
ombud är det viktigt, kanske extra viktigt, att vi får höra ifrån i den här frågan. Det kan vara kön, det kan vara ålder, etnicitet, storlek på församling som man representerar, var församlingen ligger och så vidare. Det kan också vara positiv eller negativ till förslaget. Om det bara är positiva röster som hörs så är det förmodligen inte med sanningen överensstämmande. Det brukar vara så att det finns några som tänker annorlunda. Och då vill vi höra vad de tänker. Ett exempel här skulle kunna vara när vi för några år sedan diskuterade regionerna. Att då planera för att efterfråga röster från alla de planerade regionerna hade kunnat vara en specifik kategori, en strategi för presidiet att få fram flera röster. En sak som framkom i samtalet förra året var, men vad händer om man inte vill säga något då? Och då slipper man naturligtvis. Det är inte så att syftet är att vi ska få fram flera som känner sig bekväma med att stå inför en stor samling och tala. Men det är också så att om man känner sig efterfrågad så ökar nog benägenheten att övervinna det där motståndet mot att ställa sig upp inför alla. Några andra verktyg är det som i de här cirklarna står som bikupor och gruppsamtal. Och det är ett sätt att föra en del av samtalet i mindre grupper. Och erfarenheter visar att väldigt många fler känner sig bekväma med att prata i sådana sammanhang än i sådana här större. Och då blir det också möjlighet för fler röster att höras. I en del fall tror vi att det kan leda till att någon känner sig säkrare på sin egen inställning och därför också vågar ställa sig vid en mikrofon i det stora sammanhanget. I ett annat fall kanske vi organiserar samtal i lite större grupper, inte bara precis där vi sitter utan lite har organiserat med olika rum eller olika ställen att sitta på. Och, sådär. Och att man då också har organiserat för att någon ifrån gruppen redovisar vad som samtalen handlade om i den gruppen. Det blir också ett sätt för fler röster att få höras i det större sammanhanget. Jag pratade tidigare idag om påverkanstorget. När jag berättade om det för introduktionen för ombuden i morse så berättade jag också att när vi genomför utvärderingar så är det 75% som tycker att det är det bästa sättet att göra sin stämma hörd när man är här på kyrkokonferens. Och det är ju också för att det blir ett mindre sammanhang. Och det visar ju också på att det är ett verktyg som vi redan har och som vi absolut inte ska göra oss av med. Möjligt att det kommer utformas något annorlunda. Vi kanske inte kommer ha samma tydligande yrkande på det sättet som vi har nu. Men att vi ska föra samtal på det sättet, det känns ställt utom allt tvivel. Den sista cirkeln, där står det bön och stillhet. Och det var någonting som det blev mycket samtal om på påverkanstorget förra året när vi diskuterade det här. En del menade att, men vadå, det här gör vi ju redan. Så det är ju inget nytt. Och andra kom med egna farhågor och kanske egna erfarenheter också av att just bön blivit till ett påtryckningsmedel. Att man har kanske använt bön som ett sätt att hindra och hejda en debatt. Nu ber vi istället för att samtala färdigt om frågan. Det här är någonting som vi har diskuterat och samtalat mycket om och därför så har vi valt att fokusera just på bön och stillhet. För att det ska fungera i det här sammanhanget så behöver det vara enskild bön. Presidiet kan alltså stanna upp, uppmana ombuden att nu tar vi några minuter och lyssnar. För det är ju, som sagt, Guds vilja med hela gemenskapen som vi söker att komma fram till. Och då är det genom hela gemenskapen som Gud talar. Här kan vi behöva få några minuter mitt i en förhandling för att samla oss, för att lyssna till den rösten. Men tanken är inte att någon ska leda det bönen, för det riskerar att bli ett debattinlägg av det. Och det är inte syftet. Allt eftersom samtalet pågår då med de här olika verktygen så är det presidiets uppdrag
att försöka sammanfatta samtalet till beslutspunkter. Ungefär så som en god ordförande i ett styrelsemöte hemma i församlingen gör. Jag hör att ni tycker ungefär så här. Kan det vara för mötets mening? Och då avslutar man övervägande sessionen med att presidiet kommer med förslag på beslutspunkter, eller om vi vill kalla dem då att-satser. Och det tas också ett gemensamt beslut att nu har vi kommit så långt som vi kan i det här samtalet. Nu går vi över till beslutssessionen. Och nu ska vi då försöka beskriva den här beslutsprocessen. Och det är lite dubbelt, kan jag känna. För att när vi kommer att berätta om det här, då finns det risk för att det kommer kännas lite snårigt, men framförallt tidsödande. Det är för att det krävs en del ord för att förklara. Men jag törs garantera att det kommer inte kräva alls lika många ord för att faktiskt genomföra det. Så vi försöker. Den första frågan presidiet kommer att ställa efter att vi har enats om att-satserna, det är att fråga om vi har något konsensus kring de här att-satserna. Blir svaret ja på den frågan, då är vi faktiskt klara. Och i protokollet kommer det att noteras med något liknande detta. Kyrkokonferensen beslutade i enighet att då var vi överens om att det var dit vi kom och att det var dit vi skulle. Men svaret på den frågan måste också kunna bli nej. Det är inte säkert att vi är 100% överens. Och då blir istället nästa fråga om konferensen kan besluta i enlighet med förslaget ändå. Om någon enstaka eller några är de enda som inte tycker att det är ett bra förslag, så kanske vi ändå kan säga att det här är vårt gemensamma beslut. Det vill säga att förslaget går ändå att acceptera. Och om förslaget då, om svaret på den frågan då blir ja, så blir också noteringen i protokollet att kyrkokonferensen har beslutat att. Inte samma tydliga enhet, men ändå ett gemensamt beslut. Så enkelt är det dock inte alltid. Det kan ju hända att några av oss är så engagerade i en fråga att de inte bara kan tänka sig att köpa förslaget, utan de vill att det ska framgå lite tydligare att det fanns faktiskt en grupp som hade en annan vilja och som hörde en annan väg och såg en annan väg framåt. Och då kan man lyfta detta engagemanget lite tydligare genom att fråga den mindre gruppen: kan det vara så att ni kan gå med på att ni har blivit hörda? Ert engagemang har noterats, era argument har fått höras. Men att ni ändå står ut med att konferensen som helhet fattar ett beslut som ser annorlunda ut. På motsvarande sätt så finns det ju en fråga till den stora majoriteten då. Är ni medvetna om att det finns olika synpunkter på den här frågan? Det kallar vi att man gör en överenskommelse. Det får samma resultat, att konferensen beslutar någonting och går vidare. Men det, här framgår det liksom i protokollet att det fanns andra röster. Och här någonstans befinner vi oss ju ofta i våra församlingsmöten. Vi är inte 100% överens, men vi kan acceptera och leva och kanske till och med ställa oss bakom det som konferensen och gemenskapen beslutar. Sen ser det lite olika ut beroende på hur starkt engagemanget har varit. Då blir noteringen att konferensen har beslutat genom överenskommelse följande. Och här är vi ju i ärlighetens namn oftast i konferensen också redan nu. Men vi tydliggör processen lite mer på det här sättet. Men det finns ju också frågor där vi faktiskt inte alls kommer överens. Där vi inte kan komma fram till de här överenskommelserna eller enigheten. Och då är frågan, hur gör vi då? Och det första frågan som vi måste ställa oss då, det är om det är nödvändigt att fatta beslut i den här frågan idag. Eller om det faktiskt inte är det. En del frågor kan vänta, andra kan det inte. Och om svaret är ja, så inträder då det majoritetsbeslutsförfarande som finns beskrivet på sidan 50, alltså precis före det här flödesschemat
ganska, väldigt mycket av det vi har sagt finns ju beskrivet i text också. Men just det här om majoritetsbeslut och hur man ska sköta det finns beskrivet på sidan 50. Och i så fall, när vi har nått beslut, så kommer det att noteras i protokollet med att kyrkokonferensen har beslutat genom majoritetsbeslut att... Det kan också finnas frågor som, där vi hamnar där automatiskt, för att det står så i våra stadgar till och med att beslut ska fattas med en viss majoritet. Vi för samtalet och övervägande sessionen på samma sätt. Men då hoppar vi liksom direkt till majoritetsbeslutet för att stadgarna säger det. Sen kan det ju hända att vi kommer fram till, nej men den här frågan är vi inte redo att fatta beslut i den här frågan. Vi har inte tillräckligt mycket enighet i salen kring det. Och det är inte heller så att vi måste gå härifrån med ett beslut. Det här är inte en fråga om en budget eller vad det nu är. Utan det här kan vänta. Då noterar vi i protokollet hur den kommer att hanteras. Det behöver då fattas ett beslut om det. Man kanske skjuter den framåt till nästa konferens. Man kanske hänskjuter frågan till kyrkostyrelsen. Eller hur man nu gör. Och här kommer vi få upptäcka, tror jag, flera vägar genom åren som vi arbetar med det här. Men det är några möjligheter som vi ser här och nu. Då har vi kommit till slutet på den här presentationen. Och med det så vill kyrkostyrelsen lämna den här frågan om manual för beslutsfattande till konferensen för behandling. Må vi tillsammans söka Guds vilja. Tack så mycket för det. Kanske inte helt oväntat så tycker jag att den här punkten är jättespännande, eftersom det kommer påverka presidiets roll väldigt, väldigt mycket. Vi kommer nu göra en liten omflyttning i föredragningslistan, precis som vi fick tillåtelse att göra. Så vi kommer nu hoppa fram till punkt 24, bildar samfundens avslutning. Och där lämnar jag ordet till Sofia Kamnerin. Som vi vet så är Ekumenia kyrkan framvuxen ur kyrkans långa tradition och specifikt ur tre bildarsamfund. Vi är fortsatt en del i en mycket större både konfessionell och ekumenisk gemenskap. Idag vill vi särskilt uppmärksamma våra kära bildarsamfunds officiella avslutande, kan man säga så. Vi vill också få hälsningar ifrån några gäster och representanter som vi har här. Så att jag ber att Ulf Holmarker, Ingmar Ångman, Sören Karlsvärd, Jan Sätre, Öyvind Helgesen och Bertil Svensson kommer fram. Och då ska vi först välkomna först få en hälsning från våra bildarsamfund. Och först ut där Ulf Holmark. Ska jag stå här? Kära ombud, tack för att vi får framträda lite grann med det gamla Missionsförbundet i mitt fall. Vi är naturligtvis, som vi har haft som ambition hela tiden, under avveckling medan Ekumenia kyrkan ska växa till. Men det finns ju en del såna här juridiska frågor, fastighetsfrågor, ekonomiska frågor som har släpat och kommer att göra det. Men vi har tänkt att vi ska kunna klara utan sedvanliga årsmöten med ombud. Det är det i alla fall förslag vi lägger till Missionskyrkans årsmöte imorgon. Och jag hoppas att ni alla tar tillfälle då att uttrycka vad ni tycker i den frågan. Men det ska bli en enklare procedur att avveckla det som är kvar. Under sista året så har vi fått avveckla Lidingö, Missionsskolan på Lidingö. Och vi har gjort det genom att vi har velat uttrycka ett tack till alla ordinerade pastorer, diakoner och missionärer och missionsarbetare genom att de ska få ta del av 150 års
dokumentation och historik från Lidingö. Och därför har den här boken tagits fram och vi har med glädje velat lämna över den. Och jag säger än en gång som ett tack till alla medarbetare som har tjänat i Missionskyrkan. Den finns här också att ta del av ute på utställningshallen och den är lite tung så köp den på lördag. Men den kostar bara 200 kronor och den innehåller som sagt 150 år av en gedigen genomgång kan jag säga fast jag har varit med själv. Men jag har haft duktiga medarbetare i det här arbetet. Vi har naturligtvis haft andra frågor. Vi har brottats lite med överenskommelsen med Svenska kyrkan och skrivit ett remissvar på den punkten. Och som sagt, vi har försökt avveckla den här fastigheten som hör till Lidingö. Det finns ett arkiv som kanske har släpat lite grann i att blivit i ordning gjort genom åren. Och vi försöker hinna i kapp nu så att det blir välordnat och det blir lagt på Riksarkivet, det som de tar emot. Och så ska vi med Ekumeniakyrkans hjälp hitta en framtid för arkiven. Med de här kommentarerna så vill jag ju bara säga då att vi är på väg att inte ta bort Missionsförbundet, Missionskyrkan. Bägge finns kvar för testamenten och för fastigheter och så. Men att det ska kunna hanteras betydligt enklare i framtiden. Där ligger vi och då får ni hjälpa till att fatta de besluten imorgon. Ingmar Ångman, jag är ordförande i Metodistkyrkans avvecklingsstyrelse och har varit där sedan 2011. Vi har några år av en ganska komplicerad process bakom oss. Man kan likna att Metodistkyrkan lämnade den internationella Metodistkyrkan med att en region kanske vill bryta sig ur Ekumeniakyrkan. Så det har inneburit beslut på global nivå. På regional nivå som en världsdelsnivå så att säga, på nationell nivå och i de lokala församlingarna för vår del. Och i att få fram den här processen så har det varit en ganska mycket hjälp också ifrån Öyvind Helgesen här som kommer ifrån Norge tillsammans med vår dåvarande biskop också Christian Ahlstedt. Nu är vi framme vid att vi har lyckats avveckla det allra mesta som gäller Metodistkyrkan. Vi tycker inte att det är läge längre att vi behöver samla ombud från hela landet för att besluta om en obebodd tomt i Lerängen i Karlskoga till exempel som vi fortfarande inte vet hur vi ska bli av med och så vidare då. Så att det känns roligt kan man säga på ett sätt. Vi har ju haft det här målet, man kanske är lite tokig som ger sig in ett sånt här uppdrag att avveckla någonting, men det känns meningsfullt att bereda rum för den nya kyrkan och inte stå vägen för den. Då. Avvecklingen är i princip slutförd. Nästa år kommer en minnesskrift över Metodistkyrkans 144 år i Sverige. Jag säger bara äntligen så är vi framme vid detta att vi kan avvecklas. Och jag vill tacka för allt fint samarbete mellan Missionskyrkan, Metodistkyrkan och Svenska Baptistsamfundet. Det har känts bra hela vägen. Jag är stolt och glad över att vi nu står här idag. Att vi avvecklar våra bildarsamfunds operativa arbete. Och att vi går in i vilan, den eviga vilan. Och sedan så är det upp till Ekumeniakyrkan när de vill få någon uppståndelsekraft i någon utav oss. Men vi är liksom lite startklara för att nu vila i vårt arbete. Och även vi i Svenska Baptistsamfundet fattade beslut 2013 om att försöka fullborda vår historia. Och om det så vill jag att Johnny Jonsson säger ett par ord. Ja, det här är resultatet av denna avvecklingshistoria. Vägmärken för baptister. Tro, frihet, gemenskap.
Svenska baptistsamfundets 1848-2012. Det här är boken som är ett måste för alla som tillhör Ekumeniakyrkan. Man bör läsa om baptisters trosövertygelser och vilka konsekvenser det fick genom historien. Man läser i den här och läser om internationell baptism också, som svensk baptism har haft mycket att göra med. Bokens ärende är att göra något av det viktigaste i svensk baptism bärbart in i en ny tid och i en ny kyrkogemenskap när vägen går vidare, står det på baksidan, taget ur förordet. Så någon evig vila tänker vi inte ha, Sören. Det finns sånt som jag faktiskt tror och menar allvar med av intresse för Ekumeniakyrkan. Vi behöver i Ekumeniakyrkan ha ett bra kollektivt minne om vad det är vi kommer ur och vad det är som har format de här traditionerna. Och en del får lämnas bakom, så är livet. Men det finns saker i det här som faktiskt har sprängstoff och är högsta grad relevant för framtiden. Vill ni läsa om till exempel baptismen och sakramenten, till exempel, finns det ett nyskrivet avsnitt här som är i högsta grad relevant till den fråga om dop som diskuteras. Det är bra för baptister att läsa det här, men det är också bra för alla andra. Det finns en del oklarheter som pågår i debatterna och jag tror att det finns en del att hämta i den här boken, inte bara det. Jag känner mig stolt över att också berätta att Birgit Karlsson, som är med i gruppen, just det, har skrivit mycket intressant om den internationella baptismen. Så tack Sören för varningen, jag har lust att predika det. Så tag och köp det här, för 150 kronor kan ni bli bildade. Nu är vi glada att Jan Sätre är här. Vi tar Öyvind först, du är på väg, eller hur? Ja. Öyvind Helgesen som representerar Metodistkyrkan i Norden Baltikum och därefter Jan Sätre. Kära bröder och systrar, låt väl jag hålla en hilsen från framtiden. Först låt mig bara hilsa från biskop Christian Alstedt som bad mig om att göra det. När jag står här nu så representerar jag United Methodist Church, Methodistkyrkan i Norden och Baltikum, men också i Eurasia. Alltså tidigare Sovjet och de länder där. 25 oktober 2015 så skrev vi samman under, eller vi feiret en viktig avtale. Vi feiret en avtale som faktisk handler om så kallt fullt kyrkogemenskap mellom Økumeniakyrkan og Metodistkirken. Jeg er mest opptatt av de praktiske sidene i den avtalen. Den sier selvfølgelig at vi feirer gudstjeneste og nattverd sammen. Den sier at vi på tvers av landegrensene hilser våre medlemmer velkommen til fellesskap. Den sier at vi står sammen i oppdrag og tjeneste, og den sier at pastorer og diakoner kan gjøre tjeneste i hverandres kirker. Og at vi skal representere i hverandres konferanser, så derfor er jeg her. Men tenk hva det betyr. Det betyr at Økumeniakyrkan nå har en kirke utenfor sine grenser. Kommer dere til Norge, så er dere en del av kirken der. Når vi flytter til Sverige og kommer hit, så hører vi til i Økumeniakyrkan. Jeg synes det er flott. Så har dere faktisk valgt å være med i et fellesskap til. Og det er det såkalte World Methodist Council, som samler 100 millioner som har metodistbakgrunn rundt omkring i verden. Og for noen uker siden så bestemte altså kyrkostyrelsen at de vil invitere World Methodist Council and Conference til Sverige i 2021. Det betyr
Då kommer det 3, 4, 5 tusen människor som har metodistkirken i sin arv kommer till Sverige för att fira sammen med dere och ha någon flotta dagar. Och så har vi norrmän och danskar sagt att vi blir med och vi stöttar upp om det som ska ske. Idag när vi på en måte också avslutar officiellt dessa tre kyrkesamfunden och då alla presenterar böcker, så har jag bara lust till att säga att det trenger ikke vente på minneskrifter det nästa år. Fordi at vi har akkurat gitt ut en bok som heter Nordic Perspective of Methodism Today. Så snakk med kirkeleder Lasse eller noen andre, så kan dere få tak i også den boken. Den finns på hemsidan, så flott. Gud velsign dere. Glede meg til fremtiden og hilse dere med Jesaja om han som skaper en ny fremtid. Merker dere det ikke? Kjære venner, jeg her for å hilse fra Baptistenes verdensallianse. Det er sammenslutningen av 235 baptistsamfunn rundt om i verden, 170 000 kirker. Så regner vi litt forskjellig da. Om det er 40 millioner voksne døpte medlemmer, hvis vi tar med de andre, så er vi sånn cirka på metodistnivået. Sånn litt over 100 millioner. Og det er jo stort at vi kan stå sammen. Og vi er veldig glad for at dere har videreført Svenska Baptistsamfunnets kontakt med oss inn i Baptistenes verdensallianse. Vi har lært å kjenne Lasse, Olle og Sofia gjennom våre årsmøter, og det er viktig. Fordi at vi tror at kirker i Skandinavia har noe å bidra med i verden. Enten det handler om religionsfrihet, menneskerettigheter, miljø, det kan handle om misjon, så har det vært veldig viktig i vår identitet over så mange år, og vi utgjør en forskjell. Derfor jobber vi sammen med dere når vi har Christer Lander i Genève hos FN for å pirke litt i diktaturstatene som ikke liker kristne. Der skal vi bety noe. Det er en av våre oppgaver. Så har vi jo fulgt med dere i prosessen. Og det at tre blir en, det er jo litt unikt. Men i vår kirke så har vi også flere som har gjort det. Både det tyske baptistsamfunnet og baptistsamfunnet Estland har vært gjennom litt mindre prosesser, for de har gått fra, fra to til en. Så vi har lært å bli litt rause. For vi er jo sammen i Kristus, dere. Ikledd i Kristus heter målsettinga nå. Og det synes jeg er en fin målsetting når vi er samlet. Det handler om å ta budskapet på alvor, nå ut. Og så synes jeg det er utrolig at dere rekker 58 saker på en årskonferanse. I Norge hadde vi brukt det hele uke. Men dere er effektive, dere har fokuset. Og jeg ønsker dere Guds velsignelse i dagene som kommer. Och nu tycker jag vi står upp och så ska vi be till Gud och tacka Gud för det som bildarsamfunden har fått betyda och det vi är tillsammans. Herre Jesus Kristus, vi tackar dig för att vi idag får tydliggöra att en viktig process är på väg mot sin slutpunkt. Tack gode Gud för det arbete som har utförts via baptistsamfundet, metodistkyrkan och missionskyrkan. Tack Herre för den grund som har lagts för det allt det goda arbete som fortsätter att utvecklas i Ekumeniakyrkan. Herre, vi tackar dig att vi får lägga detta i dina händer och vi tackar dig för att du har varit med under de här åren. Tack Herre för att du har varit med de här 5 åren som nu snart har gått sedan Ekumeniakyrkan formellt bildades. Och vi ber om din välsignelse och vi ber om din ledning inför fortsättningen. Tack Jesus Kristus för att vi är tillsammans och vi får vara tillsammans i dig och i ditt namn. Och vi får vara en del av det som var din bön om enhet för kyrkan, för dina lärjungar, för att världen ska tro. Vi lovar och prisar dig. Och vi ber tillsammans om din välsignelse över oss alla och vår gemenskap.
Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Då tackar vi så hemskt mycket för det. Och nu går vi liksom in på slutspurten av den här dagens förhandlingspass. Så får vi väl se den effektiviteten, vad vi klarar. Vår plan är fortfarande att vi ska avsluta vid 5. Vi kommer att nu ta oss igenom punkterna 17, 18, 19 och 20 innan vi bryter för dagen. Och då tar vi punkten 17, ekumenisk överenskommelse med Svenska kyrkan. Och då lämnar jag ordet till Olle Alkholm. Det var kyrkokonferensen 2012, gemensam framtid, Equmeniakyrkan, som fattade ett beslut om att vi i vår gemenskap ska arbeta för en ny överenskommelse med Svenska kyrkan som ska ersätta tidigare överenskommelser. I bildarsamfunden fanns en dialog med Svenska kyrkan sedan mitten på 60-talet. Det fanns och det finns överenskommelser mellan Svenska kyrkan och Missionskyrkan respektive Metodistkyrkan. Och det finns gedigna rapporter från de olika samtalsomgångarna mellan Svenska kyrkan och Svenska baptistsamfundet. I det förslag till ekumenisk överenskommelse som nu finns längst bak i era konferenshandlingar så har vi arbetat med en slags grundförutsättning där vi har sagt ungefär så här. Att den här överenskommelsen kan bli verklighet där förutsättningar finns. Och nu skulle det kunna gå att ge flera exempel på situationer där förutsättningar inte finns. Det kan handla om ointresse, det kan handla om församlingar som gör andra prioriteringar. Det kan handla om medarbetare som inte kan samarbeta. Och det kan förstås handla om alla platser i det här landet där inte Equmeniakyrkan har någon församling överhuvudtaget. Vi har haft i vår samtalsdelegation också en annan grundförutsättning. Och den handlar om det gemensamma missionsuppdraget. Vi vet att samfunden är olika, vi vet att vi tänker och tycker olika. Vi vet att vi är organiserade på olika sätt. Men vi tänker att vi i någon mening har ett gemensamt uppdrag i ett land där det stora flertalet lever utan tro, utan församlingsliv. Vi befinner oss också i ett land med många nyanlända och asylsökande. Många människor i utsatta livssituationer, eller de flesta människor som befinner sig där, frågar inte efter konfessionella skillnader eller teologiska positioner. Det finns nu två nivåer i det här förslaget till ekumenisk överenskommelse. Den ena nivån är nationell. Den omfattar alla församlingar. Den omfattar pastorer och diakoner. Här sägs att vi bejakar varandra som delar av Kristi kyrka i världen. Att vi bejakar varandras vigningar och ordinationer. Att vi bejakar att Kristus är närvarande när vi döper och firar nattvard i våra respektive kyrkor. Den andra nivån är lokal. Alltså ekumenisk överenskommelse, lokalt avtal. Den andra nivån handlar om att två, oftast två men ibland fler,
församlingar särskilt vill markera och skriva ihop sig på vilket sätt man vill samarbeta. Fortfarande gäller uttrycket där förutsättningar finns. Och här finns ju då en förutsättning. Och den har diskuterats innan konferensen i tidningar och sociala medier. Förutsättningen säger följande. Att församlingar som tecknar ett lokalt avtal gemensamt har kommit överens om att sådan praxis som kan tolkas som omdop inte förekommer. Detta är alltså ingen förutsättning för den ekumeniska överenskommelsen, men en förutsättning för ett lokalt avtal. Det är självklart i ekumeniakyrkan att det finns frihet för de församlingar som så önskar att tänka och agera baptistiskt. Jag menar att det borde vara lika självklart att samma typ av frihet gäller de församlingar som önskar gå nära Svenska kyrkan och teckna ett lokalt avtal om samverkan. Jag menar att i den här frågan så bör inte vissa församlingar bestämma över andra församlingar. Utan varje församling ska fatta sitt eget beslut. Och varje församling är fri att fatta sitt eget beslut. Det finns ett antal församlingar som är beroende av att leva nära Svenska kyrkan. Och det finns ett antal församlingar som inte kan eller vill leva nära Svenska kyrkan. Och jag tror inte att det här förslaget i ekumenisk överenskommelse kommer att skapa A-lag och B-lag bland våra församlingar. Och varför tror jag inte det? Jo, därför att vi vet ganska väl sedan 10 år tillbaka vad det betyder i ett samfund när ungefär 10% av dess församlingar har ingått ett lokalt samarbetsavtal med församling i Svenska kyrkan. Jag har arbetat med ekumeniska frågor på nationell nivå under 8 av de 10 åren. Jag har aldrig hört någon säga, påstå eller fråga om vi har A-lag eller B-lag bland våra församlingar. Vi har församlingar som är olika och vi håller ihop ändå. Nu är fokus uppdraget. Sverige är ett missionsland. Många lever utan kännedom om den stora berättelsen, den som vi kallar evangelium. Vi behöver samarbeta kring det här uppdraget. Det kan vara med en församling i Svenska kyrkan. Det kan vara med Pingstförsamlingen. Eller Evangeliska Frikyrkans församling, eller varför inte en församling i Stockholms katolska stift. Nu går vi vidare i det ekumeniska arbetet. Välkommen till Påverkanstorg. Tack så mycket för det. Nästa förslag som vi ska få höra om är punkten nummer 18. Ny kyrkohandbok för Ekumeniakyrkan. Och där lämnar jag ordet till Hans Andreasson och Sofia Kamnerin. Varsågoda. I Apostlagärningarna 2, verserna 44-46 läser vi: De troende fortsatte att samlas och hade allting gemensamt. De sålde allt vad de ägde och hade och delade ut åt alla efter vars och ens behov. De höll samman och möttes varje dag troget i templet. Och i hemmen bröt de brödet och höll måltid med varann i jublande, uppriktig glädje. Genom århundraden har troende samlats för att fira gudstjänst. Uttrycken skiftar och formerna förändras. Men de grundläggande byggstenarna finns kvar från den första församlingen. Samlingen, ordet, delandet och sändningen ut i världen och vardagen.
Ekumeniakyrkan, vi lever ju med en vision om en kyrka för hela livet där mötet med Jesus Kristus förvandlar mig, dig och världen. Och denna vision är självklart också levande i församlingens gudstjänst. Gudstjänsten som är den plats där vi möter varann och Gud, där församlingen uppstår. Det är där vi formas till det vi är skapade till. Det är där vi rustas för tjänst i vardagen. Och genom att fira gudstjänst så gestaltar den kristna församlingen hoppet om Guds rike. Där berättar vi om hur Gud handlar genom historien, i skapelsen och i frälsningen. I texter, sånger och människors möte blir vi en del av ett mycket större skeende som också samtidigt pågår över hela världen. När vi firar gudstjänst ber vi att Guds rike ska komma och att Guds vilja ska ske. Och nu har vi kommit till att Ekumeniakyrkans kyrkohandbok ska mottas i kyrkokonferensen. Vi har stått i en kontinuerlig process, i dialog med många personer, och processen fortsätter nu i nästa steg. Kyrkohandbokskommittén vill tacka alla de som på olika sätt har bidragit till att vi kommit så här långt. Tack till resurspersoner, referenspersoner. Tack till remissförsamlingar. Tack alla medarbetare som har skickat in synpunkter, svarat på enkäter, svarat på remisser. Tack alla medarbetargrupper som har bidragit med synpunkter. Och alla medarbetardygn där frågan om gudstjänstens utveckling och växt har stått i centrum. Tack alla ni som med böner och samtal har uppmuntrat och bidragit till att arbetet är där vi är idag. Nu har vi tagit första steget. Tidigare kyrkohandbokskommittéer har liksom klivit tillbaka nu när kyrkohandboken mottas i kyrkokonferensen och mottagningsprocessen ska ta vid. Men vi har sagt att vi vill föra den här processen ett steg till och göra den här kyrkohandboken till hela Ekumeniakyrkans kyrkohandbok. För när vi nu mottar kyrkohandboken, då startar nästa process. Receptionsprocessen där kyrkohandboken tas i bruk i alla Ekumeniakyrkans församlingar. Kyrkohandboken blir en samlingens och igenkänningens verktyg som gör att vår gemensamma identitet stärks och vårt vittnesbörd blir tydligt. Därför påbörjas nu den process där medarbetare och församlingar inbjuds till att fördjupa och utveckla sitt gudstjänstliv. Under kommande läsår 2016 och 2017 erbjuds en kompetensutveckling på grundläggande och på avancerad nivå tillsammans med våra utbildningsanordnare, folkhögskolorna och teologiska högskolan. Första advent, när vi inleder ett nytt kyrkoår, kan vi efter fördjupning och kurser gemensamt ta i bruk kyrkohandboken. Då hoppas vi även att gudstjänstportalen på webben har lanserats. Självklart ska boken brukas fram till dess, användas, prövas, men vi tror att första advent kan bli ett viktigt tillfälle till ett gemensamt avstamp. I kyrkohandboken är gemenskapen i centrum. Den gemenskap som Gud har kallat oss till, med sig själv och med varann. Under kommande år så kommer alltså kyrkohandbokskommittén fortsätta att kunna ta emot synpunkter och förslag på förbättringar, revideringar, och de som deltar i utbildningar uppmuntras och redovisar sina intryck direkt till kyrkohandbokskommittén. På så vis så får vi en möjlighet
att följa den här receptionsprocessen vi går in i nu. Det är alltså en provutgåva som vi tar emot. Vi antar inte kyrkoanboken nu. Därefter så kan så småningom 2018 kyrkohandboken antas. Men redan nu i denna konferens så inbjuder vi till ett stort seminarium. Ett seminarium imorgon där kyrkohandboken ytterligare presenteras. Därmed vill jag lämna ordet till Lasse, va? Visst vill jag det? Det var onödigt att du nedtonade. Det är ett stort seminarium absolut imorgon. Där man kan lära sig mer och höra mer och så. Men det är en del av oss som har valt det. Och på det sättet så är det inte alla som får dela det just då. Men det finns andra möjligheter. Jag skulle vilja ta tillfället i akt. Och det var därför jag bad att få komma in här på slutet. Att ändå rikta ett stort och varmt tack till handbokskommittén som har arbetat med detta länge, väl och hårt och på ett väldigt tydligt inlyssnande sätt. Och ger oss nu också möjligheten att hantera det här, den här handboken som vi nu så får på prov kan man säga, men som är naturligtvis viktig att vi fullt använder. Men att vi får arbeta under de kommande 2 åren för att sen så att säga tydligt sätta ner båda fötterna i att det är så här vi tänker oss att det ser ut. Därför skulle jag vilja be att ni som finns här som hör till handbokskommittén, där ju Sofia Kamrin har varit ordförande och Hans Andreasson projektledare, men att ni andra också kommer fram som har varit ledamöter i den här kommittén. Jenny Dobers, Jonas Lundqvist, Anneli Sandberg, Leif Tullag och Karin Viborn. Kom gärna fram. Kan gå här framme så vi ser det ordentligt. Ja, du kan gå där bak då. Ja. Nej, du kan vara. Nej, kom. Den här falska blygsamheten, Leif. Kom upp här nu bara. Det är ingen som gör så, det är som att valla en skak katter här. Kära vänner, det känns väldigt högtidligt och gott att få tacka er på det här sättet. Ni har arbetat hårt och målmedvetet och som sagt väldigt lyhört. Det känns också gott att inte avtacka er, utan som Hans också så tydligt sa, nu fortsätter arbetet. Kanske att det blir lite mindre intensivt under en liten period nu, det är er väl unt. Men vi hoppas att vi får ha glädje och nytta av er länge framöver. Det känns väldigt gott så. Och ni ska nu få ta emot våran hyllning i form av en stor applåd. Och de 2 punkter som vi precis har hört om, de kommer vi förstås att stöta på imorgon på Påverkanstorget. Och sen återkommer de för beslut på lördag. Jag vet att klockan är 5, men vi har 2 punkter till som vi vill hinna med idag. Och nu är det faktiskt beslutspunkter där vi ska fatta beslut idag. Det är alltså inte frågor som kommer komma upp på Påverkanstorget. Klockan är mycket, så jag ber er som är föredragande att vara riktigt noga med att hålla de tider ni har fått det tilldelat. Och så går vi in på fråga nummer 19. Förslag till utredningsuppdrag. Det var tydligen ett annat namn än som stod i mina handlingar. Men Christer Jonsson är jättevälkommen. Jag tänkte ändå säga att förslaget som vi pratar om handlar om utredningsuppdrag angående finansiering av kyrkans gemensamma verksamhet. Och ni hittar det på sidan 31-32 i handlingarna. Nu så, varsågod Christer. Tack så mycket. Det stod nog Marianne i dina papper. Just det. Ibland händer det saker. Hur tar vi ansvar gemensamt? Hur tar vi ansvar för besluten som vi fattar här och att det blir möjligt att genomföra både med personal och ekonomi? Ja, man kan säga att vi gör det på väldigt många olika sätt idag. Vi gör det genom insamlingar. Vi gör det genom att vi får gåvor. Vi gör det genom att vi
i församlingarna betalar en liten del av kostnaderna för den regionala organisationen genom att betala en typ av medlemsavgift, men bara för den verksamheten. Vi har en ganska varierad mix av olika sätt att finansiera våra verksamheter. Och vi, från kyrkostyrelsen har vi känt att vi skulle vilja nu ta ett lite samlat grepp om hur ser intäktsstrukturen ut? Hur ska vi ha det med finansieringen av våra verksamheter? Hur ska sambandet mellan de beslut vi tar här se ut och det som blir ekonomi och verksamhet för kyrkan som helhet? Och därför har vi då bett om att få det här uppdraget att se över kyrkans gemensamma verksamhet, hur den ska finansieras och lägga en rapport till konferensen 2017. Den som vill veta mer om det här tänket kommer till storseminarium imorgon som Lasse och Marianne och jag är med i. Tack så mycket för det. Och förslaget från kyrkostyrelsen lyder alltså som följer. Att uppdra åt kyrkostyrelsen att se över hur kyrkans gemensamma verksamhet ska finansieras med rapport till kyrkokonferensen 2017. Och därmed lämnar jag ordet fritt i denna fråga. Och eftersom min talarlista är tom så undrar jag om kyrkokonferensen är redo att gå till beslut. Någon däremot? Då finner jag att vi är i beslut i den här frågan. Och då frågar jag helt enkelt om kyrkokonferensen kan bifalla kyrkostyrelsens förslag. Svaret är ja. Då går vi vidare till nästa beslutspunkt och det är punkten 20 och det är en stadgeändring. Och då lämnar jag ordet till Per Rydvik. Varsågod. Ja, lite tillbakablick först då. Svenska Frälsningsarmén bildades för 111 år sedan, närmare bestämt 1905. Som en egen demokratisk frikyrka som ville fira nattvard och tillämpa dop. Vilket inte var möjligt inom den internationella Frälsningsarmén. 2005 blev Svenska Frälsningsarmén en del av Missionskyrkan. Som ett icke-territoriellt distrikt med en egen demokratisk uppbyggnad och en egen ekonomisk förvaltning. Vid bildandet av Ekumeniakyrkan blev Svenska Frälsningsarmén en organisatorisk del av Ekumeniakyrkan med motsvarande ansvar. Jag har fått förmånen att följa Svenska Frälsningsarmén på lite närmare håll de senaste åren genom att vara Ekumeniakyrkan representant i deras centralstyrelse. De senaste åren har präglats av avveckling av Svenska Frälsningsarméns centrala organisation och på arbetet med, i dialog med kårerna inom Svenska Frälsningsarmén att hitta en framtid och en fortsättning för de kårerna inom Ekumeniakyrkan. Kårerna har under 2015 antingen blivit församlingar inom Ekumeniakyrkan och det gäller till exempel Nordanstig och det gäller Borås som exempel, eller gått in i församlingar, befintliga församlingar inom Ekumeniakyrkan på den ort de har funnits och det gäller till exempel Örebro och Linköping. Eftersom nu den centrala organisationen inom Svenska Frälsningsarmén har avvecklats och avslutats så behöver Ekumeniakyrkans stadgar ändras. På motsvarande sätt som våra bildarsamfund finns nämnda i stadgarna så är förslaget att paragraf 21 ändras så att Svenska Frälsningsarméns namn med mera skyddas. Och ger då Ekumeniakyrkan också möjlighet att ta emot till exempel testamenten som är ställda till Svenska Frälsningsarmén för kanske många år sedan. Så förslaget är alltså att ändra paragraf 21 där det då ska stå följande. Svenska Frälsningsarmén som varit en organisatorisk del av Ekumeniakyrkan har upplösts och överlåter sitt namn och sina rättigheter till Ekumeniakyrkan. Det behöver också göras ytterligare en ändring i stadgarna och det gäller paragraf 6.2 som då ska strykas. Där det bland annat står att de har rätt att utse ombud till kyrkokonferensen. Och det är ju inte aktuellt så länge när de nu har upplöst så att säga. Det blir en följdändring så att vi är två att-satser att fatta beslut om. Tack. Tack för det. Och det är också så att att vi tar bort paragraf 6.2
kommer få till konsekvens att vi får ändra numreringen på de följande punkterna under paragraf 6. Det är en ren formalitet. Då har ni hört kyrkostyrelsens förslag och jag kommer lämna ordet fritt. Det jag vill säga här är att eftersom det är ett stadgebeslut så krävs det en kvalificerad majoritet. Det betyder att 2/3 av de närvarande ombuden måste bifalla det här förslaget för att det ska gå igenom. Det gör att när vi kommer till en beslutsomgång här så kommer jag be er att svara ja lite extra tydligt. Och jag kommer också att ställa det här mot avslag oavsett om någon lyfter ett avslagsyrkande eller inte. Och det är helt enkelt för att det ska bli riktigt tydligt för oss här framifrån hur fördelningen ser ut. Då är ordet fritt i fråga om den här stadgeändringen. Och eftersom min talarlista är tom så undrar jag om det är så att kyrkokonferensen är redo att gå till beslut. Någon däremot? Och då finner jag att vi är i beslut. Ni har hört kyrkostyrelsens förslag, men jag läser upp det igen. Vi har att-sats A, att stadgarnas paragraf 21 ändras och får följande lydelse. Svenska Frälsningsarmén, som varit en organisatorisk del av Ekumeniakyrkan, har upplösts och överlåtit sitt namn och sina rättigheter till Ekumeniakyrkan. Därutöver har vi att-satsen B, som alltså inte finns i era handlingar, men är en konsekvens av detta, och som lyder att stadgarnas paragraf 6.2 stryks. Då frågar jag kyrkokonferensen om det är er mening att bifalla kyrkostyrelsens förslag. Ja. Är det kyrkokonferensens mening att avslå detsamma? Finner bifall kyrkostyrelsens förslag. Tack för det. Då har vi klarat av dagens punkter, men det är lite information här innan vi kommer att aktionera oss. I era kassar så har ni fått en programbroschyr som ser ut så här. Där kan ni läsa på om mycket. Bland annat ser ni där att det kommer vara en gudstjänst ikväll klockan 18 i 13:30. Ni får jättegärna vara lite tystare så blir det lättare för mig att göra mig hörd. Imorgon bitti så kommer det vara ett bibelstudium klockan 9:00. Också detta äger rum i 13:30. Och därefter fortsätter förhandlingarna. Då fortsätter de i form av påverkanstorg. Detta börjar klockan 10:00. Förhandlingarna i den här formen, alltså i plenumform, de kommer inte återupptas förrän på lördag klockan 10:15 och då är vi tillbaka i den här lokalen. Ikväll finns det också ett par kvällsevenemang som man kan åka på. Också dessa finns presenterade i programbroschyren på sidan 11. Och därmed så aktionerar jag kyrkokonferensen till klockan 10:00 imorgon och påverkanstorget.